alla i svensk fotboll strävar efter den där. Påskafton 2015, idag startar 91:a upplagan av Allsvenskan i fotboll. Lennart Johanssons pokal, Malmö FF vann i fjol, vem vinner i år? Hör ni på guldjublet från Swedbankstadion, och det är klart att det är Malmö, och det är klart att det är Marcus Rosenberg. På Friends mot en av huvudguldkandidaterna. Välkomna in på Tele2 Arena. Någonstans påskafton 2015, allsvensk premiär. Det är precis som det ska vara, för i morse snöade det i Stockholm. Välkomna hit. Det är kallt och kyligt, men det är ju superspännande att se. Jens och Hasse är såklart på plats. Mycket välkomna till ett nytt allsvensk spelår. Innan ni pratar profiler och tränare, börja med utmanarna. Malmö FF vann i fjol. Många vill vara med och slåss. Hasse först. Jag tittar lite på AIK. Jag tycker man har haft en otroligt intressant kurva under Andreas Alm. De första två åren var man jättebra defensivt, släppte in få mål. Nu har man gått till att bli ett mer attraktivt underhållande lag egentligen, sett till gjorda mål. Det är ingen tvekan om. Man har Henrik Goitom som den samlade kraften. Men framförallt är det offensiven där man egentligen skulle kunna räkna upp 11-12 potentiellt väldigt bra spelare från mittfält fram till forwards. Kollar man hur de jobbar med analys, tekniska hjälpmedel, hur de har förberett sig fysiologiskt, så kommer det vara ett väldigt vältrimmat lag som kommer att ställas på banan från AIKs del. Det har möjligtvis sett lite frågetecken här, för hur bra är idén? Räcker den hela vägen fram till guld? Ja, för jag tror man blir tvingade lite år att titta på defensiven. För varje gång man gick till anfall, inte varje gång men väldigt ofta, så utsatte man sig för kontringar, två mot två situationer. Så jag tror där ligger jobbet för Andreas, liksom att ändå få ett lite stabilare försvarsspel och framförallt prioritering, få en bättre start på säsongen. Vi pratar utmanare till Malmö FF. AIK säger Hasse och Jens säger... IFK Göteborg. Vare sig han vill det, Jörgen Lennartsson, han vill säkert tona ner det. Det är väldigt många spelare som har försvunnit ut, en hel del som har tillkommit också. Men senast i raden har ändå varit placering 3, placering 2, klart som tusan att både vi och många förväntar sig att IFK ska vara med och slåss om guldet. Under sitt lediga år har ju Jörgen varit runt i stort sett överallt i Europa för att få lite influenser från den internationella fotbollen att ta till. Så jag ser det lite småintressant lite, hur ska mixen, hur får han till mixen, kommer det bli något annorlunda, ska vi säga, filosofi från Jörgen Lennartsson eller inte? Jag tycker det är tillbaka till lite grann gamla IFK Göteborg, kollektivt väldigt starka. De har en träningsvilja och en träningsflit i den där gruppen som är extrem. Tittar man på det hela då, ett kollektiv som är duktigt, så tittar man på de fyra längst fram. Tre danskar som är vassa och en Engvall. De har en offensiv som räcker långt. Plus att klubben har ju krävt egentligen att man ska träna mer. Det var ju lite det Stare fick gå på, skulle jag tro. Nu har man lagt in fler träningar, så det är alltid ett litet frågetecken. Kan det gå ut över kvaliteten egentligen på spelet när väl matcherna kommer? Den balanserar den. Här på Tele2 Arena startar klockan 14. Hammarby-Häcken, allsvenskan kickar iväg. En av anledningarna till att det sägs vara tidernas allsvenska är såklart att Bayern är tillbaka. Hammarby är där. Men det är också profilen, en profilstark serie på ett annat sätt numera. Ja, det dräller av dem. Det är återkomstsvenskan nästan av det hela. Och skulle man plocka ut något namn före det andra, så skulle jag vilja lyfta Rasmus Elm. Ja, Viktor Elm, en bra tillgång för Kalmar. Men Rasmus Elm är en hel och en frisk Rasmus Elm. Tillhör antagligen allsvenskans bästa spelare tillsammans med Marcus Rosenberg. Och han skulle ge ett sånt gott och fint lugn till hela Kalmars spel, så att klubben skulle bli en av toppkandidaterna per automatik.
Ja, jag har ju mer tittat egentligen på tränarrollen vad det gäller eller de som hemvändare. Magnus Haglund, superintressant tycker jag, som har varit 3 år i Norge, skaffat sig ett bredare register, fått med sig den norska vetenskapliga fotbollen vad det gäller kontringsspel, vad det gäller fasta situationer. Att ta vara på den raka offensiven och liksom kvittot eller referensen var lite mot Hammarby, Anders Svensson mittback till en frilöpande Simon Hedlund. Det tror jag att vi kommer att få se betydligt mer. Magnus kan ju klubben, så hans inkörning är ju också väldigt kort i Elfsborg. Han har 5 nya ledare runt omkring sig, det är 20 nya spelare. Det är bara en 4-5 spelare som är kvar från tiden han var där. Så mixen, det norska och hans possession-inriktning, den ser jag fram emot. Ja, men lägg till då liksom en Ajdarevic, en artist. Lägg till Rasmus Bengtsson kommer tillbaka till MFF, ett gäng norrmän som kommer in. Vi har Bayrami som kommer tillbaka. Och har vi fler från några? Sebastian Eriksson, ja, Tobias Sana. Jätteintressant med så många som har varit ute och vänt med lite halv lyckat resultat som kommer tillbaka taggade och revanschlustna. Men jag förstår att du säger att om du ska lyfta fram ett namn så säger du Elm, för det är ju faktiskt 3 stycken bröder Elm, varav 2 är tillbaka. Han får det på köpet. Hörrni, ska vi titta på den allsvenska premiäromgången då? Så här ser den ut i sin helhet. Det är 2 matcher idag. Dels den här som startar klockan 14 mellan Hammarby och Häcken. Och sen klockan 16 på Simor fotboll idag är det alltså Kalmar FF med Trion Elm mot Helsingborg med Henrik Larsson som tränare. Bara en sån sak. Imorgon fotbollssöndag under påskdagen. Vi startar det program klockan 14.30 och 4 matcher totalt. Och på måndag, annandag påsk, så är det 2 matcher, AIK mot Halmstad, Sundsvall mot mästarna Malmö FF. Svenska Spel hälsar att bomben 1 ser ut så här idag med de starttiderna som ni har där. Också ni märker både Hass och Jens att det bubblar ganska mycket av allsvensk förväntan hos dem och säkert hos er också. Och övertända. Ett av de absolut viktigaste skälen till det är såklart att Hammarby efter 5 säsonger i Superettan med försök efter försök att komma tillbaka. Och när man står i Bayernland så är det lätt att säga det. Äntligen lyckades. Fundera på själva hur det känns. Väntan är nu över för alla Hammarby-fans och målet för succécoachen Nanne Bergstrand har vi hört förut. Att bygga ett hållbart spel för allsvenskan. Och nu är vi här, april 2015 och premiären står för dörren. Så har han och laget lyckats nå målet under månaderna sedan avancemanget till landets högsta serie. Ja, det kommer nog att visa sig vilket. Vi hade väldigt bra tempo och bra spel de sista 2 månaderna i Superettan. Jag har haft lite mer problem att komma upp i detta tempot på försäsongen. Men det är möjligt, det ser lite piggare ut här nu i slutet. Så det kommer att komma, det vet vi. Det är bara frågan när det kommer. Men det långsiktiga målet så kommer vi jobba på att tillhöra toppen i framtiden. Men det kravet kan vi inte ha 2015. Man får inte glömma att vi är ju nykomlingar. Vi har varit alltså 5 år i Superettan. Men egentligen så med det här laget som vi har så känner jag ändå att det finns kapacitet i det här laget och vi är faktiskt bra när vi är som bäst. Då kan vi se till att många lag kan få problem mot oss. Hammarby fortsätter att fylla på med Kalmar-profiler. Så sent som i veckan blev Mats Solheim klar och sedan tidigare även Måns Söderqvist. Jag har kommit till en väldigt familjär klubb tycker jag. Väldigt bra stämning och det känns som att det är en väldigt positiv känsla i hela klubben. Så nej, som sagt, det har varit jättebra. Finns det några likheter med Kalmar? Ja, jag har haft tränarna här innan så det skulle det vara det i så fall. Men annars så är det inte så likt. Vad ser du mest fram emot? Ja, just nu är det svårt att tänka på annat än premiären såklart på lördag. Så
Den ser man ju verkligen fram emot. Vi vet att det kommer bli mycket folk och det kommer bli en rolig match. Liksom. Det är väl säkert lite nerver, men vi ska spela vårt spel så tror jag det kommer gå alldeles utmärkt. Och de här bilderna kommer från hjärtat av Söder, från Medborgarplatsen längs Götgatan. Från vägen upp över Johanneshovsbron. Då lämnar man ju formellt sett Söder då. Så man är söder om Söder när man kommer till Globen. Till där gamla Söderstadion låg också förresten, Hovet och Tele 2 Arena. Med Nanne Bergstrand som chefstränare i ett Hammarby som alltså under Nannes första år i klubben förra säsongen gick upp till Allsvenskan. Ja, det blir väl staty. Det är konstigt att den inte är uppe där redan av Kendi Bakircioglu som ju är kolossalt stor i Hammarby och en bidragande orsak till klubben i Allsvenskan igen. Apropå Hammarby-profiler, förlåt alla som har varit BK Häcken, men 1982, fotbollsfinalen mot IFK Göteborg. Bayern var namnet, Söder, adressen, alltihopa det här. Så finns ju Gerhardsson numera som tränare i Häcken med förflutet som spelare i Bayern. Diego Lugano, en av de absolut största profilerna vågar jag nästan påstå i hela serien. Lagkaptenen för Uruguay är alltså med i BK Häcken. Vi kommer tillbaka till det och vi ska prata om Häcken också såklart. Men gör man som vi, lever vår vardag i 08-land, så är det omöjligt under den här vintern att inte ha varit färgad av det starka intresset som Hammarby för med sig. Vad beror det på? Jag tror egentligen att de flesta lagen önskar Hammarby upp. Dels att det är ett publiklag. Alltså jag spolar tillbaka bandet till 1982, den här finalserien mot IFK Göteborg. VM-året när Brasilien och Italien möttes i den där matchen. Samba-orkestern som var på läktaren. Hammarby blev ju synonymt med brasiliansk fotboll och klacksparkar. Och det födde, tror jag, en väldigt romantisk supporterkultur också som nästan har blivit någonting magiskt. Så jag tror alla innerst inne tycker rätt bra om Hammarby, även om man har annan tillhörighet. Du är ju tränare! Ja, jag har gjort det till och med. 87-88. Tyvärr ett dåligt år och ett bra år. Men jag upplever lite den här lättsamheten. Man kan ju nästan gå tillbaka till Nacka skolan och vi pratar klacksparkar och så att säga mer. Jag tror till och med Lennart Nyman sa vid något tillfälle till mig att det handlar mer om att vi ska vara ett underhållande lag. Och det var 1987 då liksom, att inte bry sig så mycket om organisation, struktur och resultat liksom, utan vi ska kunna bjuda publiken på en underhållande fotboll. Och det är det jag tror lever med hela tiden. Ja. Jag bara tänkte på den här strofen i sången som kommer att sjungas alldeles strax. Vi har väntat så länge på just denna dag. Det stämmer. Ja. Vi laddar för match. Det är Tommy Åström och Jon Persson också. De kommer nämligen kommentera och berätta om laguppställningarna och prata om både Hammarby och Häcken om en stund. Först Jonas med nyheter ju från inneplan, eller hur? Visst är det så, Lasse. Inte bara nyheter som gäller den här matchen utan hela allsvenskan. Det handlar nämligen om den här domaren idag. Mohamed Al-Hakim kommer bli den första som får spraya upp en frisparkslinje så här. Vi har ju sett det i internationella sammanhang men nu också i allsvenskan. Alltså, i övrigt kan vi väl bara knyta an till det här med publikhåsen som är kring Hammarby. Det är utsålt på Tele 2 Arena idag. Just idag kommer publiktrycket att vara extra starkt på arenan. Nu mer om lagen och då är det Jon Persson tillsammans med Tommy Åström som har hand om dem. Ja, och ni såg lite frånvarolistan där. Det finns några namn, Filip Haglund och Måns Soläng, de nya Hammarby till den här säsongen, inte med idag till exempel. Fokus Hammarby blir det, menar, det är en Sveriges främsta publiklag som nu gör återkomst i högsta ligan. Jo, hur kommer spelarna att reagera på det tryck som kommer vara inne? Vad tror du? Vad är dina egna erfarenheter? Ja, men det är ju en sån situation där allting förstärks väldigt mycket. Det är min erfarenhet av premiärer i allmänhet och den här är någonting extra speciellt också dessutom. Och det tycker jag också, eller tror jag, kommer synas på personligheterna på plan. Vi sprang ju på ett gäng av spelarna här innan och de som är extroverta, de är väldigt extroverta idag. De som är lite tysta, de är ännu mer tysta och sådär. Så att säkerligen kommer vi se det och det gäller väl också för tränarna där att man balanserar upp med olika typer där för att få det rätta. Men helt klart är att adrenalinet kommer nog behöva vara på rätt plats för de flesta. Precis som här på kommentatorpositionen. Vi kollar in Hammarbys uppställning och tittar på de två spelare som var med senast Hammarby spelade i Allsvenskan. I den sista matchen mot Häcken då 2009. Johannes Hopp gjorde Allsvensk debut då. Och dessutom Linus Hallenius fanns ju i laget redan då. Annars är ju den stora centralgestalten i Hammarby förstås Kendi Bakircioglu, 34-åringen som spelade upp laget förra säsongen men som också var med och fixade en av guldskyttarna då när det var SM-guld 2001. Snacka om att vara Mr. Hammarby i denna utgåva. Och Hammarbys startelva formeras på det här sättet.
Ja, positivt tycker jag att man kommer ut med en 4-2-3-1 uppställning som vi väl får kalla det där. Det tycker jag att Hammarby ska försöka se på, speciellt där på hemmaplan. Det är jätteviktigt att ta hand om Häckens offensiv, och det tycker jag att de här tre centrala mittfälten har ett jätteansvar. Sen är det naturligtvis så också att Besara är den som ska vara med även i det offensiva, servera bollarna, framförallt då Bakircioglu som du nämner, även Måns Söderqvist som idag kommer till höger, och på det viset också får man med sina offensiva ytterbackar. Det är ett spel som Hammarby ska kunna bedriva här på hemmaplan i form av snabbheten i konstgräset. När det gäller BK Häcken, bortalaget, Peter Abrahamsson i mål förresten. Hans första allsvenska match, Kristoffer Källqvist, har ju haft lite skadbekymmer. Annars noterar vi i det här laget avdelningen tongivande spelare Mohamed Abubakari, nyförvärv från Åtvidaberg, defensiv mittfältare, och Dardan Recepi, nyförvärv från Brommapojkarna, som spelar anfallare idag, inte Gunnar Heidar Thorvaldsson. Annars är ju René Makondele ett riktigt stort namn i bortalaget. Han gör idag sin 300:e match i allsvenskan. Grattis René Makondele, och faktiskt flest match av samtliga spelare på 2000-talet och flest mål av nu aktiva spelare, 68 stycken. Ja, och ett Häcken då som kommer ju vara det laget som ändå, tror jag, kommer vilja ställa upp och försöka driva den här matchen i form av spelet där. Vi kikar lite på laguppställningen, som ser den ju så ut, likadan som Hammarbys ungefär. Där kan jag tänka mig att det kommer bli en arbetsfördelning mellan Abubakari och Eriksson framförallt, som gör att Abubakari kommer vara den defensiva. Eriksson kommer försöka överbelasta den offensiva ytan tillsammans då med Gustafsson, Simon Gustafsson, som är den offensiva nyckeln i mångt och mycket, är den som ska sätta kanterna. Makondele nämnde nyss till vänster, men också Nasiru Mohammed till höger. De flyttar också gärna in i planen, alternativt finns där ute på kanterna, så att en hel del för Hammarbys försvar att se upp med där. Tack så mycket till Tom och Jon, tillbaka såklart om en liten stund. Peter Gerhardsson som tränar i Häcken. Vad väntar för fotboll? Sjunde säsongen. Nej, intressant tränare tycker jag. I en relativt konservativ värld så tycker jag Gerhardsson är en som vågar testa nytt, som vågar stå för en modig fotboll som bygger väldigt mycket från den egna anfallsidén, det vill säga att anfallsspelet är det som ska vinna matcherna. Många startar i andra änden. En fotboll som tilltalar många spelare, men det har inte blivit några titlar för Gerhardsson, och det är ju såklart ett minus, för det är de man jagar. Han har tagit med sig det här, tycker jag, från spelarrollen till tränarrollen. Jag hade ju Peter Gerhardsson där i Hammarby när jag tränade om. Klok, smart forward, alltid en ifrågasättande människa. Och varför gör vi så här? Varför gjorde vi så här? Ville söka samarbete med olika spelare i laget som var mottagliga typ för lösningar, kombinationsspel. En tränare som egentligen inte jobbar typ 2 veckor försvarsspel, 2 veckor anfallsspel, utan mer vill ha spelet, bryter väldigt lite och liksom har rubriken så här spelar vi fotboll i Häcken. Det är ungefär det handlar om. Jag pratade med han här om dagen, då vill han gärna, då diskuterar vi lite kreativitet kontra struktur. Extra. Olika delar på planen. Det är en väldigt klok, smart tränare. Men drar åt kreativitet. Ja, ja, det gör han definitivt. Jag måste bara, vad gör han här? Diego Lugano. Det är ju en lagkapten för Uruguays landslag som är här. Akut behov av speltid. Och vill spela sig i form till sydamerikanska mästerskapen som är till sommaren, och har inte fått den speltiden och möjligheten i West Bromwich. Men det räcker ju att se Karn komma in här och du ser ju liksom pondus, karisma, en aura. Så utan att egentligen vara speciellt mycket spelmässigt än så länge, så bidrar han bara med sin blotta närvaro. Ah, jag håller ju med bara. Jag har märkt att det är den enda som dyker upp i kortbyxor och värmer upp i BK Häcken. Men bara just karisman, utstrålningen runt omkring honom. Och det är klart, den tävlingsmatchen, den sista var i VM, eller senaste. Och det är lång tid sedan dess, va? Men som du säger, bara ledartypen, erfarenheten måste kunna hjälpa Häcken en hel del i defensiven. En stor stjärna får man säga i Diego Lugano. Ska vi träffa en Häcken-personlighet som kan bli nästa storstjärna när det är dags, Simon? Någon gång går det väl över från talang till vad ska man säga, färdig spelare på något sätt. Storstjärna vet jag inte om jag ska beskriva det med. Men det är klart att man växer ju hela tiden och får ta större ansvar och få en större roll inom laget ju bättre det går liksom på något sätt. Ja, det gäller att försöka leva upp till det och ta det ansvaret. På vilket sätt ska du göra det den här säsongen och kanske först och främst i den här matchen? Nej, men först och främst handlar det om att liksom bidra med sina individuella kvaliteter på plan och liksom försöka få ut dem så mycket som möjligt. Och sen liksom hjälpa till både på plan och utanför och försöka ta ansvar och liksom, ja, men om det är någonting som inte känns bra så att vi diskuterar det och man kanske tar tag i det på något sätt och såna grejer liksom. Hur mycket kittlar en sån här premiärmatch? Ja, det ska bli svinkul. Det
det är nog den perfekta premiären, om man kan kalla det det. Det ska bli riktigt. Det är många som håller med, inte minst de upp mot 30 000 som de är på väg att ta plats här på Tele 2 Arena. Vi har matchstart 14, Hammarby-Häcken. Hammarby, det krävdes Nanne Bergstrand. Nu tar jag förstås i lite, men ändå. Det krävdes Nanne Bergstrand i någon mening för avancemanget. Förra året, hans första i klubben, så gick Bayern upp. Ja, det är imponerande måste man säga. Jag tycker han tar med sig en grej som är riktigt bra. Det är att han sätter upp en tydlig vision. Det är rätt ovanligt att lag har en tydlig vision. Hammarby säger vi ska spela tempo starkaste fotbollen i allsvenskan. Det blir liksom ett långsiktigt mål som alla arbetar mot. Det skapar en identitet. På samma sätt som ska du ha en god affärsidé. Kan du summera den på en hisspitch så kommer det vara en bra idé i regel. Det kan Hammarby. Den tempostarkaste fotbollen i allsvenskan, det är vi. Det tror jag bidrar till utveckling. Ja, jag tror det är helt underbart att någon går ut. För det här vi har liksom skrikit om under några års tid. Att svenska spelare måste nå upp ett högre antal maxlöp. Nu pratar Nanne om det, gjorde under hela fjolåret. Om tempo och maxlöpningar. Sen tror jag också att Jingblad och Nanne är de som kan skapa en realism till återkomsten till allsvenskan. Viktigt. Liksom att kunna dämpa det hela lite, för kraven är ju enorma, det är ju ingen tvekan om. His pitch. Elevator pitch brukar vara användas. Kan vi inte översätta det till... Man hinner på en hissresa och berätta vad man står för. Exakt. Det är inte illa. En av de nya, Birkir Sävarsson, ska vi träffa nu i Hammarby. Och det är klart, 30 000 här, volymen är hög och frågan är om en ny komling i Hammarbys lag verkligen vet vad som händer. Jag har hört ganska mycket. Det är Hammarby här, det är bästa fansen. Och jag gläder mig till att spela föran Hammarby fansen. Spelmässigt då, var står ni? Nej, vi håller på att utveckla vårt spel och hoppas vi får visa oss fram i där vad vi har jobbat med i hela vintern. Du är ny i klubben också, vad kan vi förvänta oss utav dig? Ja, samma som lag. Jag hoppas jag kan bidra med att Hammarby blir en utvecklare till den tempostarka fotbollen vi har lyst att spela. Ja, det är egentligen det mesta jag kan säga. BK Häcken, spelskickligt lag, vet de flesta om här. Hur ska ni möta deras spel? Nej, vi tänker inte så mycket på Häcken egentligen. Vi har fokus på vårt spel och vi ska ut och försöka styra kampen och till slut vinna. Lycka till. Välkomna till oss. Vi blickar ut allihopa här över publiken som laddar för matchstart. Tele 2 Arena ska fyllas upp till sista plats. 154 dagar har gått sedan senaste matchen i Allsvenskan i fotboll. Det är alldeles strax dags att starta det finaste vi har i fotbollssverige, tror jag. Och ni är ju varmt välkomna att följa med. Kommit in till Söder och till Tele 2 Arena. Så här låter den här publiken sjunger upp den allsvenska premiären.
stund och låta bilden av allsvenska premiären 2015 landa i både ljud och ögonfägring. Vi startade 1:30 den här sändningen och har pratat om allsvenskan, vi har pratat om profiler, om tränare och laddat med utmanarna som jagar Malmö FF. Men om den här matchen har ni sagt vad då? Först om Nanne och Hammarby. Egentligen viktigt att hålla fast vid den långsiktiga visionen. Att försöka bli allsvenskans tempostarkaste lag, det är bra. Att åka in och lyssna på för mycket på förväntningar, för det är väldigt många som har höga förväntningar på Nanne och Hammarby, det är farligt. Häcken, Peter Gerhardsson. Ja, Peter Gerhardssons taktiska flexibilitet. Tränaren som vågar testa nytt, som vågar förändra. Och har den här lite, om man kallar det, ändå lite lättsamma hållningen till att spelarna ska kunna vara lite självgående på plan. Välkomna säger vi nu till Tommy Åström och Jon Persson. Ni får försöka höras över ljudkulissen. Och ni som är hemma och följer derbyt, njut av det som kommer till er. Det är svensk idrott. Påskafton 2015 när den är som bäst. Ja, det är mäktigt. Jag menar, tänk Hammarby som alltså har sålt 100 000 biljetter till de fyra första matcherna. Det är nästan en osannolik siffra. Och vi har tidigare sett i vår spelarenkät att samtliga allsvenska spelare tycker höjer tummen upp att Hammarby är tillbaka. Vi ska också prata en hel del BK Häcken förstås. Och allra först kommentarerna nerifrån vår reporter Jonas Dahlqvist. Och då tillsammans med BK Häckens huvudtränare Peter Gerhardsson. Vi står här nere och myser och bara tar in de här omgivningarna som är fantastiska. Om vi tar det spelmässiga, Peter, vad förväntar du dig av er från start här? Ja, att vi framförallt försvarsmässigt att vi ska vara väldigt aggressiva och störa Johan Persson på deras längre bollar och sen offensivt att hitta in lite mellan deras backlinje i mittfält och få ett tydligt djupligt spel på tre spelare åtminstone. Var ligger känslosvallet för dig just nu? Förlåt? Känslorna, vad säger du om dem just nu? Ja, det är fantastiskt. Oerhört häftigt. Så att det är bara två lag som får uppleva den här premiären och det är vi och Hammarby, så att det ska vi njuta av. Tack så mycket. Peter Gerhardsson så långt. Vi ska se om vi får med oss Nanne Bergstrand också som jag tror håller på med några sista finslipningar. Oj, vad var det där för leende, Nanne? Trivs du? Ja, det är klart man gör det. Så är det ska vara när det är fotboll. Spelmässigt, vad kan vi förvänta oss? Jag hoppas att vi kan driva vårt passningsspel och få fram den attackfotboll vi vill ha. Vi vet ju att BK Häcken är spelskickliga, vi har berömt dem i många år. Hur ska ni möta det? Ja, det kommer nog bli en kamp här att bägge vill föra matchen, tror jag. Och vi får se vem som vinner den kampen, men vi ska kunna klara av oavsett vilket spel det blir. Tack så mycket. Nanne Bergstrand, så långt. Då är vi redo här nere i alla fall att köra igång den här säsongen. Och det börjar ganska bra här. Det högsta internationella snitt och vi kastar oss över Hammarbys laguppställning, Jon. Ja, positivt känner jag att man väljer att ställa upp med den här 4-2-3-1-uppställningen som man har gått upp med. Mycket kommer naturligtvis att handla om vad den här mannen, Kennedy Bakircioglu, kan hitta på i det offensiva tillsammans med sina kamrater där. Och vi vänder vidare till BK Häcken som ställer upp på det här sättet 4-2-3-1. Ja, vi är väl bekanta med det. Det är tre man i fältet som är väldigt, väldigt spelskickliga. Det finns gott om speed där framme, framförallt på kanterna. Mycket ska handla om hur Gustafsson lyckas servera sin offensiva trio framför sig. Simon Gustafsson alltså en mycket stor framtidsstjärna i BK Häcken. Dagens domare Mohamed Al-Hakim ifrån Köping. Nu startar vi Allsvenskan 2015. Hammarby IF, Sveriges största publiklag förra säsongen, tillbaka i svensk fotboll. Och ni hörde tidigare, just idag är jag stark, känner många Hammarby-supportrar. Just i detta nu när vi startar återkomsten för Hammarby mot ett av Allsvenskans topplag de senaste åren, BK Häcken. Gulsvarta BK Häcken mot Hammarby förstås i sitt grönvita hemmaställ. Inför 30 000 åskådare, utsåld salong på Tele2 Arena, eller Nya Söderstadion som det kallas av Hammarby-supportrarna. Vi smäller igång tillställningen med Johannes Hopp, målvakten som var med ur sin första allsvenska match när Hammarby åkte ur 2009. Vi ska guida er löpande genom spelet, de båda laguppställningarna. Här har vi Stefan Batan, vänsterbacken i Hammarby, Kennedy Bakircioglu och Batan vidare rakt till Mohamed Aboubakari, ny central mittfältare BK Häcken den här säsongen, Simon Gustafsson och Aboubakari i samarbete. Vi har också här René Makondele som är historisk idag med 300 allsvenska matchen. Sota på ytterbacken för BK Häcken, försöker se på ett uppspel. Och så Hammarby då. Tempo fotboll vill ju Nanne Bergstrand ha, inte minst i omställningen, och det är ju ett försök där via Kennedy Bakircioglu
fastnar på Häckens nye unge högerback här, Joel Andersson. Centralt mittfält, Hammarby som Jon Persson visade tidigare med två sittande spelare, Jon Persson och Erik I- eller Jon Persson, Johan Persson. Jon Persson var expert. Johan Persson och Erik Israelsson. Och även Besara som där tog ner bollen som lite skuggande forward där bakom Linus Hallenius. Ja, verkligen. Ska ju kunna agera i den ytan Nahir Besara i och med att han har så pass två skickliga spelare på det spelet bakom för Johan Persson tillsammans med Israelsson som täcker enorma ytor. Och trots att det kan gå väldigt fort på det här konstgräset på Tele2 Arena så har de den förmågan och då ska Nahir Besara kunna vara ett kraftigt understöd till Linus Hallenius. Ja, Batan gör en konstpark. Men Häcken kan väl fortsätta bollinnehavet som vi misstänker kommer tillhöra BK Häcken som ju är minst sagt etablerat topplag i Allsvenskan de senaste åren. Lite överraskande att vi inte har Gunnar Heida Thorvaldsson på topp i BK Häcken. Han har haft lite skadebekymmer på senare tid och därför finns där uppe istället Ardan Recepi. Här är Besara som har med sig Måns Söderqvist. Här kommer Söderqvist! Måns Söderqvist med läget! Och tänk om han hade satt den där redan efter 2,5 minut i sin första attack som allsvensk spelare i Hammarby IF. Måns Söderqvist från Kalmar. Ja, men vi ska titta först på vad Nahir Besara gör. En underbar passning. Först den lilla nedtagningen. Där är inte enkel. Och sen leta, väntar efter insticket. Och en Söderqvist perfekt i steget. Och jättefint anfall av Hammarby inledningsvis. Det var så kommer här istället Simon Gustafsson, det stora framtidsnamnet, tar sig fram. Är det frispark av detta? Ja, det blir det. Hammarby-spelarna tyckte att han sökte den en del, men han får frisparken med sig ändå. Simon Gustafsson, 20-åringen som många trodde blir en stor spelare i år. Om man inte redan var i fjol. Ja, men det är precis. Det var då Gransson som han själv var inne på intervjun där innan. Men otroligt skicklig. Här har vi först en passning från Nahir Besara. Oj, vad han vet hela vägen vad han ska göra. Vänta in Söderqvist i steget och sen sätter. Men också en fin räddning av Gransson. Söderqvist, som du nu står där när frisparken ska slås av antingen nummer 14 Martin Eriksson eller 9 eller 7 Simon Gustafsson då. De båda spelarna vid bollen. Gustafsson som är vänsterfotad och Eriksson högerfotad. Som ni kan förstå den här uppställningen. Martin Eriksson. Ända där borta då för den varianten. Till slut så kan det bli ett läge för Makondele. Söderqvist får inte undan bollen. Simon Gustafsson igen då. Kolla på den här tekniken. Titta på Gustafsson som briljerar omedelbart i Allsvenskan. Kolla vilket spel utav han som kan bli en av de stora spelarna den här säsongen. Söderqvist. Besara. Silverholt, ytterbacken högt uppe här. Också ett nyförvärv den här säsongen i Hammarby ifrån Halmstad bollklubb. Oliver Silverholt. Stefan Batan har ju spelat allsvenskt för Djurgården tidigare. Medan mittbackarna i Hammarby är allsvenska debutanter. Bakir Sioglu. Besara. Israelsson hittar Hallenius. Vad händer i mitten då? Där finns Söderqvist. Hallenius letar lösningar till Besara och får tillbaka bollen Hallenius. Via en Häckenspelare och därför ingen offside. Nej, det där är en yta som är väldigt intressant för Hammarby att komma åt. Det vill säga den ytan som öppnar sig bakom Joel Andersson i och med att han kommer ligga nära hela vägen på Kennedy. Jag vet naturligtvis mycket väl vem det är och rätt tycker jag av Hallenius att ta sig löpningen ut i struten, ut mot hörnflaggan för att där göra Häckens backlinje osäker. Vi ser att det oftast blir oavgjort när de här båda lagen möts. Men senast de möttes i Allsvenskan, då vann Häcken med 1-0. Och det var den senaste allsvenska matchen för Hammarby. Och den sista matchen på Söderstadion. Som ju var den förra hemmaarenan. Här är Hallenius som sätter upp den för Besara. Linus Hallenius var också med i den matchen då 2009. Vi ser också hur nära Abubakari ligger sin egen backlinje för att man ska kunna släppa ut sina mittbackar i de här löpningarna som man vet att Linus Hallenius tar. Och
och på det viset ändå inte vara man kort så att säga i det centrala spelet. Vi har alltså pratat i uppsnacket om Häckens värvning av Diego Lugano, VM-spelare i Uruguay. Men han spelar alltså inte idag i backlinjen. Här är Makondele. René Makondele. Ja, han får lite ytor här. Och då brukar han vara farlig. In till Recepi. Sota. Ytterbacken kommer här. Läge då för den här omställningen för Hammarby. Ingen frispark. Mohamed Aboubakari, alltså ny i den här Oscar Lewicki-rollen i Häcken, får kalla det så. Han var ju den som spelade defensiv mittfältare förra säsongen, men han har ju försvunnit och Aboubakari, viktig värvning från Tidaberg. Ja, helt klart. Och precis som i den duellen där, den som ska ta hand om Nahir Besara när han börjar röra sig. Och har ju varit aktiv här också med den lilla passningen till Hallenius. Det har sett väldigt rörligt ut inledningsvis för Hammarby. I det där hålet liksom, ja. Precis bakom. Det där hålet som är så svårt för mittbackarna att flytta fram i. Så att där vill man gärna ha en Aboubakari som tar hand om. Här kan det bli avslutsmöjlighet ifrån Johan Persson. Och Silverholt går ut omedelbart för att ta hand om inkastet. Peter Gerhardsson. Hammarby legendar på bänken. Stor hjälte på Söderstadion som ju numera inte finns längre. Och numera tränare i BK Häcken, Gerhardsson alltså, som av spelarna i Allsvenskan anses vara Allsvenskans bästa tränare enligt Simons enkät. Eriksson med en felpassning, det är inte så ofta vi ser det från hans sida. Bakir Siuglu med sin fina känsla i fötterna. Ja, har fått ett par dueller redan mot unge Andersson på kanten och har steget efter den första, men sen har han visat lite grann hur skicklig han är med bollen. Apropå skicklig med bollen så har vi också sett Simon Gustafsson där med bollen i den ytan, precis där man vill ha honom. Så otroligt skicklig att ta bollen fram. Och här kommer ändå Gustafsson med den här chansen till René Makondele. Makondele tillbaka till Nasir och Mohamed. Mohamed en möjlighet till då. Makondele, inte Mohamed igen. Nasir och Mohamed, och det är Hammarbys boll och inspark. Men på det där sättet, om Häcken kommer så, då blir det en jobbig eftermiddag för Hammarby. Ja, det blir det verkligen. Och han är så otroligt skicklig, Simon Gustafsson. Han kommer in där. Man tror att man har honom och precis när man sätter dit foten så flyttar han bollen och så han ändrar förbi. Vi såg det på kanten nyss. Eller så får han den här frisparken och blir nerriven. Så att det jobbig, och jag tror att han till viss del oroar Nanne Bergstrand över bänken där. Nanne Bergstrand som ju är den allsvenska tränare genom tiderna som har längst period som huvudtränare i en och samma klubb. 12 raka säsonger som tränare i Kalmar FF. Kom alltså till Hammarby i Superettan inför fjolårssäsongen och det blev avancemang direkt för Hammarby. Och Nanne Bergstrand kanske får en gata på Söder också till slut. Han har ju en gata i Kalmar. Frispark för BK Häcken efter den situationen. Sävarsson som är uppe och trycker till och tycker nog, precis som jag var inne på lite grann tidigare, att han har fått lite väl mycket yta kanske i början. Simon Gustafsson trött in bollen. Häcken är ju väldigt snabb och trä in bollen där på honom blint egentligen. Vet att han finns, vet var han finns och hur han rör sig, och då skapar man chanser. Här kommer Simon Gustafsson igen då. Släpper ut till Joel Andersson. Ny back från juniorlaget. Martin Eriksson till Nasir och Mohamed. Mohamed med det här inspelet. Joel Andersson som är imponerad på försäsongen gör det bra här också ytterbacken. Här kommer Simon Gustafsson. Linus Alenius utmanar Wahlström, Häckens mittback. Alenius stark i kroppen. Han kommer runt där Alenius också. Kommer han till avslut? Ja, det är straff. Det är straff för Hammarby. Det är straff för Hammarby och Wahlström, han tror inte sina ögon i den duellen emot Linus Hallenius.
som länge såg ut som en kamp om bollen. Men domaren Al-Hakim dömer straff till Hammarby IF i den 11:e spelminuten. Ja, här ställer sig publiken upp, för där är den hans på Wahlström, och det är den man reagerar på från läktarhåll. Sen är det självklart att det finns en armkrok däremellan, men straffen är ju stenhårt dömd. Stenhårt dömd för Häckens del. Det är den här fasthållningen han tar för. Och det är klart, ute på plan så hade det säkert varit en frispark, men här blir det straff, och det är ju klart det är känsligt att ta de besluten inom straffområdet. Gerhardsson, Häckentränaren, ska titta på när Kennedy Bakircioglu, som gjorde så många straffmål förra säsongen i Superettan, ska ta hand om den här straffen. Han gjorde ju också mål på straffspark i den allra sista matchen mot Jönköping Södra när Hammarby gick upp. Hammarby IF tillbaka i Allsvenskan efter 5 år i Superettan. Kommer det första målet nu också från Kennedy Bakircioglu, den stora galjonsfiguren. Hammarby är tillbaka med besked. Och så här ser det ut på Tele2 Arena när Hammarby har gjort 1-0 redan efter 12 minuter i sin allsvenska återkomst. Ja, jag pratar lite om det lite grann. Vilka spelare som förstärks av den här miljön, av den här atmosfären, tycker man redan. Man har sett att Kennedy Bakircioglu är en sån spelare som lyfter sig. Han är bollen på punkten från 11 meter. Ja, hos mig fanns det i alla fall ingen tvekan om att den där skulle i mål, och en klanderfri straff. Ja, vilken smakstart. Och så viktigt förstås för Hammarby, så att publiktrycket och hela den här håsen kring laget blir någonting som de kan surfa på istället för någonting jobbigt mentalt. I och med det här straffmålet av Kennedy. Det är så typiskt att Kennedy gör första målet också. Han spelar upp dem till Allsvenskan, han gör första målet. Han fixar SM-guldet 2001. Nu ska vi se vad Häcken kan svara med. Martin Eriksson, kaptenen. Nu ser du gungar bakom Hammarby-målet. Också skönt för Alenius naturligtvis, som haft det periodvis lite tungt sedan han kom hem och kanske inte visar sig från sin bästa sida. Alla träningsmatcher, cupmatcher här under första målet. Söderqvist gör det här riktigt bra mot Sota. Ja, med sig Kennedy som kommer till här också. I mitten finns Alenius, och det är hörna för Hammarby. Ja, Kennedy Bakircioglu. 34-åringen som vann Superettans skytteliga i fjol, då gjorde han 3 stycken straffmål och gjorde faktiskt sin bästa målsäsong i karriären då med totalt 17 fullträffar. Här är Makondele som kör mot Nasir Mohamed, och så är det dags för Kennedy Bakircioglu som har startat förtroendegivande tillsammans med Besara till Hallenius. Linus Hallenius kommer runt emot Wahlström, och Hammarby befinner sig just nu i någon slags allsvensk eufori. Ja, jag gillar verkligen det där att man har en Nahir Besara som nästan ligger som en forward, nästan precis bredvid Hallenius i när man slår första passningen, så att säga, att man inte är mer mittfältare utan mer forward i det läget. Och sen vet Hallenius att det är jag som ska gå på djupet, och Nahir Besara den som ska spela fram mig, och sett riktigt bra ut samspelet de två emellan, tycker jag, även om vi bara är en kvart in i matchen. Bra mottagning av Nasir Mohamed, riktigt bra till med bak till Simon Gustafsson, och så uppoffrande spel utav Sätra, mittbacken Lars Sätra, norrmannen. När Gustafsson försöker avsluta till 1-1. Ja, kolla på den nedtagningen, Nasir Mohamed, den slår långa svåra passningen, konstgräset, och Simon Gustafsson som också rör sig in i den ytan vi vet att han vill komma i, och ett nödvändigt försvarsspel av Hammarbys Sätra. Häckenhörnan kommer i ett farligt läge centralt där, och så är det nära på handen, och så är det skott flera gånger om där nere, och Simon Gustafsson avslutningsvis, och en ny hörna på gång.
Oj, det var riktigt nära. Herregud. Ja, Häcken som packar in mycket folk gör det väldigt, väldigt svårt. Framförallt för Hopp att komma ut. Kolla där. Ja, även om man har längden där så blir det situationer utifrån det. Och Häcken också välbefolkat då från sitt straffområde. Gustafssons hörna landat slut hos Joel Andersson. Nasir Mohammed. Kommer runt där, Mohammed som har varit aktiv i inledningen. Med drygt en kvart spelad utav den allsvenska premiären 2015, Hammarby 1-0 mot BK Häcken. Kennedy Bakircioglu på straff. Linus Alenius. Besara som har ytan i mitten här också. Kommer fram mot Wahlström. Söderqvist. Alenius som är också. Måns Söderqvist. Skjut, skriker publiken. Söderqvist. Kom upp rätt mycket i offensivt läge. Det var nästan 10 månader sedan Hammarby förlorade här på Tele 2 Arena mot Gais då i Superettan. De avslutade väldigt starkt på hemmaplan och många har ju pratat om att just hemmastödet ska bli Hammarbys nyckel till att hålla sig kvar en bit ovanför de jobbiga sträcken den här säsongen. Frispark för hemmalaget här också. Ja, jag gillar Sävarsson som förslår den där långa passningen svepande ut på Måns Söderqvist på högerkanten. Och sen är den som försöker trä upp den på Johan Persson. Det är ju helt nödvändigt att man har backlinjespelare som sätter upp de här lite svårare passningarna. Visst, det kommer smälla lite runt fötterna på dem, men ska man bedriva det tempostarka spel som man hela tiden efterfrågar, då behöver man det. Och jag tror det är kanske största anledningen också till att Sävarsson just är inflyttad som mittback idag. Den isländske landslagsmannen hos Lasse Lagerbäck. Ja, han skapar sig själv en yta och har Besara med sig och vidare då till Persson. Abu Bakari. Simon Gustafsson. Häcken har inte varit lika framgångsrik på konstgräs som på naturgräs, som har varit deras hemmaunderlag i alla år på Rambergsvallen. Nu får de ju en ny arena till sommaren där det blir konstgräs. Så de kommer ju få leva med den här typen av spel även på hemmaplan framöver. Som Hammarby har vant sig vid. Kolla här, Hallenius! Linus Hallenius går för 2-0 för Hammarby! Och så gör Abrahamsson en riktigt fin räddning. Peter Abrahamsson som gör sin allra första allsvenska match. Ja, det där är en jätteräddning av Brantsson. Vi ska också minnas att det är han som nyper friläge. Det var Måns Söderqvist som var genombrov. Alltså att rivstart av Hammarby. Bakircioglu som kommer fram mot Abrahamsson. Som alltså efter 2 år på bänken i Häcken, målvakten in istället för Kristoffer Källqvist nu.
viktig frispark för Hammarby. Jag ser att Hammarby har lite mer boll än Häcken. Ja, vi ser återigen en Nahir Besara som samspelar med Hallenius. Jag har sett ett flertal gånger redan och friläget, men en av Abrahamsson som perfekt tajmar där och med blicken kommer ner på bollen. Adrian stor som en vägg precis där framför. Inget Häckenavslut registrerat, även om det var riktigt nära i samband med en hörna där tidigare. Nasir Mohamed, frispark. När Martin Eriksson görs ner utav Kennedy Bakircioglu. Nej, inte utav Kennedy, utav Sävarsson. Sävarsson. Vi får se om det blir en varning där. Det blir nog bara tillsägelse, va? Alla Kim ska prata med Sävarsson efter den här situationen. Kan ha fel, men Sävarsson normalt ytterback, kliver gärna in i de här duellen. De har vana två mittbackar bakom sig och där är ett par gånger när han var uppe i rygg på mittfältare och liten fara kan jag tycka, för Häcken har väldigt snabbt i passningsspelet runt där, så att lite mer kyla vill jag nog se från Sävarsson för att det ska kännas tryggt i mittförsvaret och ligga kvar nere i positionen och stöta fram sådär. Det som möjligen är Hammarbys akilleshäl där i försvarsområdet framåt var de ju bäst i Superettan. Och det har ju börjat bra här också. Måns Söderqvist. Martin Eriksson. Makondele. Försöker nå Simon Gustafsson. Så förlorar närkampen mot stenhårde granithårde sheriffen som han kallades i öster, Johan Persson. Mohammed går väldigt enkelt omkull och då kan Israelsson komma fram med och försöker sig på någon chip därifrån. Och så den där gungande Hammarby-ramsan. Vi hörde Jens Fjällström prata om året 1982 i uppstarten. När Hammarby och publiken blev synonymt med samba-fotboll och Brasilien som ju hade sånt fint lag då 1982 och den SM-finalserien mot IFK Göteborg. Ja, hur längre matchen lider så känns det mer som att Nahir Besara mer spelar forwarden och spelar som den här offensiva mittfältaren som jag pratat om. Ganska lyckosamt för Hammarby så långt. Joel Andersson till Nasir Mohamed. Kennedy. Hallenius. Ja, det är bra till Besara. Har Abubakari i ryggen. Abubakari som brukar vara stark i de här närkamperna. Men nu blir det frispark. Och Abubakari brukar dra på sig ner det frispark. Han var den som drog på sig flest frisparkar i Åtvidaberg i fjol. Han har många varningar på sitt konto så han får se upp i de här situationerna. Han är hård. Ja, det är. Han har fått jobba hårt med Besara också som har varit väldigt rörlig. Om man jämför då med Hammarby som spelar med två sittande mittfältare i den positionen där man båda Israelsson och Johan Persson som delar lite på uppgiften, så har ju Häcken då istället en Martin Eriksson som gärna är kreativ, smyger fram lite oftare och blir större ytor att täcka för Abubakari. Han gjorde 6 stycken frisparksmål i Superettan, Kennedy Bakircioglu. Var tar den här frisparken vägen? Batan. Silverholt. Försöker lyfta bort mot Kennedy-området. Söderqvist. Söderqvist fixar ingen hörna den här gången. Måns Söderqvist som gjorde en briljant start på vårsäsongen i Kalmar i fjol och gjorde 10 mål på de 17 första matcherna sen planade det ut. Men mycket spännande nyförvärv från Anne Bergstrand som kände Söderqvist bra sen tidigare. Ja, verkligen. Han var också i den här, jag berömt Nahir Besara en hel del i den här centrala rollen, men där är naturligtvis också en spelare som använts mycket i den rollen och väl bekant med den, men naturligtvis också en styrka att kunna ha honom dels på kanten, alternativ centralt, så att det finns gott om alternativ i Hammarbys offensiv. Där de har 4 tydliga offensiva pjäser just nu. Hallenius där framme, ni ser Besara nummer 7, Söderqvist ute till höger och Bakircioglu till vänster.
Vad kan Häcken göra då för att komma in i det här bättre? Vi ska se om de kan få igång sitt konstruktiva spel som vi vet håller hög nivå. Här upp mot Makondele till exempel, Nasiru Mohamed. Simon Gustafsson är med. Här är Gustafsson. Simon Gustafsson ihop med Recepi. Just den här delen av planen där man befinner sig nu, det vill säga sista tredjedelen brukar man prata om. Där känns de hyperfarliga tycker jag hela tiden. Man bara undrar vad som ska hända, var passningen ska komma. Däremot skulle jag vilja önska kanske ett lite högre bolltempo när man är den här delen av planen. Här tittar man gärna upp, tar det lite lugnt för att man kan ta det lugnt. Där skulle jag vilja säga att man växlar på lite grann. På det viset vagga man blir lite mer vänster till höger, höger till vänster. Och då kommer det bli svårt att täcka ytor på det här snabba konstgräset. Det är viktigt att Abubakari blir den värvningen att hoppas på. Levicki var ju extremt skicklig i den rollen. Här kommer Martin Eriksson. Mot Makondele, är det ner Makondele, utmanar och kan han få in den där också? Det kan han inte. René Makondele har presenterat sig ordentligt där i och med detta, Söderqvist. Bakari sätter igång den där blicksnabbt och så upp till Simon Gustafsson som får den här ytan som han trivs med till Makondele. Gustafsson omkull och Makondele schabblar lite. Martin Eriksson passningen på Simon Gustafsson är ju högkalibrig. Makondele igen. Ja, det är en underbar passning i första läget även där av Martin Eriksson. Jag tycker att det är skönt att se Hopp som är ute och täcker bollen men inte visar att han sätter dit några armar och ger på det viset möjligheten för Makondele att trilla på de där. Det gillar jag med målvakter som kliver ut och gör sig stora men inte riskerar någonting för laget. Vi får se fina passningar gånger två av Martin Eriksson. Den långa norske mittbacken nummer 23. Makondele fram och försöker jaga på lite grann. Abubakari. Abubakari. Emil Wahlström, mycket erfaren Häckens mittback tillsammans med Simon Sandberg, U21 landslagsman förra veckan. I mitt försvaret för Häcken. Jag har lite svårt för Häcken att hitta ut de här kantbollarna ute i korridorerna. Jag skulle vilja säga att man startar kanske lite grann också lägre med ytterbackarna Andersson Sota så att de kan delta mer. Nu är man väldigt tydlig att man bara vill spela upp bollen med hjälp av sina mittbackar men också då med Abubakari som gärna kommer ner och hämtar och han har ju klarat av det. De hanterar det väldigt, väldigt bra. Men flyttar man ner sina ytterbackar lite grann så ges det större ytor för yttermittfältarna att agera i. Och på det viset skulle man kunna säkerligen trä in lite fler bollar även där. Alenius. Det är frispark där för Abubakari. Som inblandade väldigt många dueller. Ghananen Mohamed Abubakari som har gjort tre säsonger i Åtvidaberg och alltså nu kommer till BK Häcken. Som sopkvast, eller vad vi ska kalla det. Det är ganska bra sätt att beskriva på hur rollen kommer att vara, men vi ska också komma ihåg att Bakari är en mycket kompetent passningsspelare så att man har nog försökt att hitta en Oskar Levicki-kopia, eller så gott det går i alla fall. Levicki som jag hade en liknande roll under fjolåret. Wahlströms uppspel. Mot Recepi som inte har kommit in i spelet riktigt, gör han det nu. Dardan Recepi. Med det här läget då! Ja, den kommer, ja, den håller på att studsa fram. Den gör det till slut ändå till Makondele.
Märklig studs på den där bollen till Nasiru Mohammed. Och så skottet igen utav Recepi, så sprang de nästan ihop. Han och Nasiru Mohammed i entusiasmen där över att få till ett avslut mot mål. Här har vi passningen som jag trodde skulle komma där. Trodde jag att man skulle hålla den lite från Recepi och hitta. Visst är det Makondele där i mitten. Skottet kom istället och man kan knappast säga att det var fel beslut heller, utan ett mycket bra läge. De har haft ett antal sådana här situationer. De har snurrat runt lite i offensivt område, men utan att få till själva avslutet mot mål. Ja, de är så otroligt duktiga på att röra sig i den där offensiven. Så ibland undrar man om de själva vet ens vem som är var. Och det kan väl vara det lite grann som sätter griller i huvudet på dem. Men det är klart att det finns många att hålla reda på där nere. Vi ser också när Hammarby försvarar så att man är... Kennedy Bakircioglu var nere nu och rensade eget straffområde och... Man tvingas till det när man möter Häcken, för att de är så otroligt många som fyller på där kring. Och 6-7 Hammarby-spelare i eget straffområde kommer vi säkerligen få se stora delar av matchen. Här menar jag att man istället skulle kunna komma ner med en högerback så att man kan vända över, ända över, och på det viset få Hammarby att kränga lite mer. Nu känns det som att Linus Alenius och Nahid Besara har ganska bra kontroll, de två själva på Häckens uppspelsfas. Martin Eriksson. Söderqvist mot Besara. Abrahamsson. Så kikar solen fram. Tackar vi för. Ja, över Tele 2 Arena. Det har varit nästan snö, blandat regn under förmiddagen. Och ett par, tre, fyra plusgrader. Linus Alenius, han har varit aktiv. Det har verkligen rivit och slitit. Den som skapar straffen naturligtvis, men också i spelet och överrömt ett par gånger redan. Samspelet med Nahir Besara där de känns som att de vet vad den andra ska göra. Men tydliga rollfördelningar i Hammarbys offensiv. Alenius, 26-åringen som kom tillbaka ifrån Schweiz förra sommaren, dit han var utlånad ifrån Serie A-klubben Genoa som han har tillhört i 4 år. Alla minns väl det där målet i Superettan 2010 mot Syrianska, yep. Som blev utröstad, eller omröstad till, vad var det, världens näst snyggaste mål i en FIFA-omröstning. Årets mål i svensk fotboll då. Vad var snyggare? Exakt. Jag minns det som igår. 2010, Linus Alenius. Han vann hela Superettans skytteliga det året förresten, innan han försvann till Italien. Sätra är högt upp i mittbacken. Bollinavet har svängt lite till Häcken nu, som har haft en mycket på offensiv halva här som vi har sett den senaste, jag ska säga, 10-15 minuters perioden. Men utan att få ut så där himla mycket. Avslutat till exempel, ännu inget på mål, trots att de har snurrat en del kring straffmålslinjen. Kan det komma någonting här då från Recepi som tar sig fram? Dardan Recepi kommer med det skottet då, och det är så nära att det blir 1-1. Där fick de ett avslut i alla fall, dock inte på mål. Nej, men det är det Recepi ska vara med och göra. Var stor och stark mot Sätra Silverholt i de där lägena. Och sen återigen kan man säga att det är ett helt okej avslut, även om man i det där läget gärna, i alla fall jag, vill se en forward som söker bort det hörnet, det långa hörnet för målvakten. Han var ju Brommapojkarna i fjol, Dardan. 5 mål gjorde han då. Tidigare 4 säsonger i Malmö där han ju hade svårt att platsa i första uppställningen. Annars är ju Gunnar Heidar Thorvaldsson den tänkte toppforwarden, men han spelar alltså inte idag. Yeah.
har lite svårare att hitta de här vägarna fram, som jag tyckte man var väldigt, hade väldigt enkelt för, förvånande enkelt första kvarten, 20 minuter. Men sen Martin Eriksson har tagit litet steg ner, tagit lite större anfall, ansvar för det defensiva spelet. Tror nog att Häcken kanske hade räknat med ett kraftigare bollinnehav från start, det man vana att ha, men man blir överraskad även där, och Häcken har fått anpassa sig lite grann. Johan Persson, det var väl Roar Hansen när han var Östertränare som kallade honom för sheriffen. Ja, just det. Det kan man förstå när man ser de där bilderna. Och kolla här då, Hallenius. Kan han sticka emellan där också? Sandberg är en snabb back. Och han gör det riktigt bra. Simon Sandberg. Martin Eriksson får en glugg. Han med sig Simon Gustafsson med mycket bra arbete av den andra defensiva inne i mittfältaren Israelsson. Och här gör Batan en imponerande manöver till just Johan Persson. Men då är Nasido Mohammed bra i hemjobbet. Oj. Ja, en smäll på Joel Andersson. Men ändå skönt att se, tycker jag, hur Häckens ytterbackar respektlösa. Spelarna som vore offensiva spelare hela tiden. Nu har man ju bjudit Hammarby på två jättechanser utifrån det. Men ändå fortsätter man att vara, jag vet inte om man ska använda uttryck, men sköna med bollen. Någonting sånt. Så ser vi också den där, hur man redde ut den där situationen. Men de är skickliga i det där spelet och vill naturligtvis att ytterbackarna ska våga en hel del också. Jag var inne på det lite grann. Det är därför också Abu Bakari finns där, för att kunna agera tredje mittback i Gerhardssons bygge. Joel Andersson, han fick en, kunde direkt kasta sig in i handlingen igen. Kristiugio som hade väldigt mycket boll i matchinledningen. Faller tillbaka lite grann. Här är Batan. Martin Eriksson. Abu Bakari håller i den kallt. Recepi vidare mot Makondelus. Är det Simon Gustafsson. Så kan det vända åt andra håll genom Besara. Men inte särskilt många vitklädda med. Han får vänta in Måns Söderqvist bland andra. Här kommer Söderqvist med Salenius i mitten. Måns Söderqvist då med den här möjligheten. Och där sitter 2-0. Och det är Måns Söderqvist, nyförvärvet från Kalmar, som gör mål i den allsvenska comebacken för Hammarby. 2-0 Hammarby. Jag ska inte stå och tjata mer om Nahid Besara och hans första halvlek, men det är magiskt, och det är han som ligger bakom det här också, han som driver upp, det är han som väntar in Måns Söderqvist, och det är Måns Söderqvist som hur kontrollerat som helst, ja, verkligen, får ner farten på backlinjen, stilla stående, ja, så kan vi börja upp det med 84 är bort och ja, vackert, vad mer ska vi säga? Ja, det är en tjusig yttersida, och Nanne Bergstrand, ikonförklarad tränare i Kalmar tidigare, är på väg mot detsamma i Hammarby. Vilken succé! Halvlek första 45 för Hammarby, som nu går på rus inför den här imponerande hemmapubliken. Ja, verkligen. Och räknar vi målchanser så ska vi komma ihåg att Abrahamsson har gjort ett par jätteräddningar på friläge, halvfriläge. Så att chansmässigt definitivt mer smak för Hammarby. Om de har sålt 100 000 biljetter för de fyra första matcherna innan det här, så kommer det bli 500 000 nu. De kommer få utvidga arenan och bygga på uppåt på något sätt. Alltså Backe sa ju det om Nanne Bergstrand i uppsnacket, att han kommer att kunna bidra med realism när det gäller förväntningarna på Hammarby. Men om de ska hålla på så här, då kommer nog förväntningarna bli ganska höga till slut. Här kommer Recepi och fram och stöter. Måns Söderqvist. Ska han få samma vårsäsong som han hade i fjol när han alltså gjorde 10 mål på de 17 inledande matcherna? Glädjen också, lättnaden på något sätt. Det är en sån skön dag för Hammarby-supportrarna efter alla jobbiga år i Superettan. De var ju till och med på väg att kvala neråt ett av de där åren. Men nu är det på något sätt liksom inte samma press på laget. Förut så skulle de ju bara vinna varje match. Men så är det, och sen så får man möta ett Häcken som ju
varit ett övre halvan lag i Allsvenskan under ganska många år nu, så släpper väl, klarar man att hantera den här pressen på rätt sätt och dessutom får 1-0 och sen nu 2-0, så är det självklart att det är extra råg i ryggen. Besara, nu ser vi inte första gången han pausfintar, håller i bollen men andra väl och sätter den. Undrar om det inte går mellan benen där när han sticker in den till Måns Söderqvist, som hur kontrollerat som helst bara stänker upp en yttersida i bortre. Häcken har byte på gång. Då blev det jobbigt där för Joel Andersson, kanske samma med den här smällen, för det kan som David Frölund är på väg in, ett ytterbacksbyte i BK Häcken. Jag hoppas att Joel Andersson är okej också. David Frölund som står för mycket erfarenhet, mycket rutin med Arek tidigare, men kan också vara så att man vill ha ett annat lugn från Gerhardssons sida, kanske lite mer respekt. Respekten kanske har växt lite grann under matchen här för hur Hammarbys offensiv har sett ut, för den har varit riktigt fin, och på det viset kanske man också vill ha in hans lugnhet, hans fötter, och det finns ju även en offensiv i hans kropp, så att... Tänker du att det är mer det än att det är skadeproblem på Andersson? Ja, jag vet, det känns som att... Han är bara 18 år och debutant, den här backen, som dessutom möter den här killen, Kennedy Backers-Jugler, i den här matchen. Så han har en tuff uppgift. Joel Andersson. Ja, visst är det så. Som har sett bra ut på försäsongen, men nu är det inte försäsong längre. Jag tycker inte han har gjort bort sig på något sätt här inne, utan däremot så kan jag tycka att lite de här grejerna som jag var inne på med ytterbackarna i Häcken, att man kanske vill ha med dem lite mer uppspelsfasen, och du skulle kunna tänka mig att man blir in Frölund. Vi kollar bänken lite snabbt bara på Häcken när vi släpper in Frölund och ser att där sitter ju Gunnar Heidar Thorvaldsson framförallt, men också en sån spelare som Samuel Gustafsson, tvillingbrorsan till Simon, som fler alternativ för Gerhardsson. Verkligen imponerande bredd. Och Joel Andersson ut och in med David Frölund. Vi tar alltså ut en 18-åring och tar in en 35-åring, nästan dubbelt så gammal, Frölund, som ska försvara i samband med den här frisparken ifrån Bakircioglu. Och så touchas den vidare mot vadå? En inspark, va? Han har uppenbarligen problem. Ja, visst är det så. Joel Andersson som var med i P19-landslaget i förra veckan. Det var ju en hel del landslagsspel förra veckan på alla fronter, så han är juniorlandslagsman. Halvminuten kvar utav den första halvleken. De har varit succébetonad för Hammarby, men inte riktigt stämt för BK Häcken. Nej, så är det. Häcken har haft svårt att få igång det, tycker jag lite grann. Däremot, om man kommer ner den där sista berömda tredjedelen, då känns man hela tiden hyperfarlig. Men inte ens där, om man liksom får till den där sista lilla fullträffen nu. Det är Recipe som har grävt fram ett par chanser. Kommer Besara som tar med den skickligt mot Wahlström. Besara mot Wahlström. Wahlström som gjorde sig skyldig till straff tidigare i ganska liknande situation, då mot Hallenius. Oj, fin boll av Bakircioglu som vänder till Söderqvist. En minuts stopptid som ni ser. Och så bort mot Besara, och Wahlström är där med ett huvud. Nasiru Mohamed har Bakircioglu emot sig. Han är flink i steget. Oh, så kommer han in sent. Och det luktar varning när Bata går omkull. Blir en tillsägelse. Jag var inne lite på Häcken och vad som fattas där. Jag tror att man behöver lite mer balans. Man behöver lägga lite mer fokus på defensiva. Jag tycker framför från ytterbackshåll att man behöver hjälpa till lite mer där. Både i uppspelsfasen men också i det defensiva. Jag tycker man har lämnat mittbackarna lite för mycket. Och det är okej så länge de klarar det. Men de har inte riktigt klarat av det man mot manspelet som har uppstått. Och får man till det så kan man också använda sina offensiva spelare lite bättre, tror jag.
Allsvenskan 2015 är igång med en euforisk hemmapublik när Hammarby stänger den första halvleken med 2-0 mot BK Häcken efter mål av Kennedy, Bakircioglu och Måns Söderqvist. Huvudrollsinnehavarna där är Söderqvist. Andra huvudrollsinnehavare har ni där. Tack också till Tommy Åström och Jon Persson för första halvlek som var, hur då? Sevärd, underhållande, framförallt de första 25 minuterna med överraskande mycket målchanser med tanke på att det är en premiär också. Följande spel, första 20 passade Hammarby bättre egentligen. Sen kopplar Häcken grepp men har inte riktigt skapat klara målchanser. Prick på 12 minuter i Allsvenskans snabbaste mål 2015 gjort straffen av Kennedy Bakircioglu. Och vad kommer Jonas med nu? Jo, just det. Ja, just denna Kennedy Bakircioglu. Och Kennedy, var du nervös när du segade fram där? Nej, varför ska man vara nervös? Man ska bara njuta av den här stämningen. Jag älskar sånt, jag har alltid gjort det så att det kändes bra. Vad säger du om den första halvleken annars? Jag tycker vi gör det jättebra. Vi kan vara emellanåt lite passiva och de kommer till hyfsade bra lägen faktiskt. Så vi ska vara glada att de inte har 1-1 innan vi gör 2-0. Så att, det gäller att vi jobbar hårt i det gör det här defensiva på återerövningen. Det har vi gjort nu lite bättre i sista 10 tycker jag i första halvleken när vi kommit igång igen. Så att, annars är det bra. Ni får springa en hel del, Häcken skickliga med boll. Orkar ni 90 minuter? Vi är tränade för att orka 90 minuter. Det är där vi har utvecklat och försöker liksom hålla upp den här. Sen har vi en bänk som får komma in i så fall om man inte orkar. Får göra ett bra jobb tycker jag. Så att, det är bara att tömma sig. Det är det som gäller. En sista kommentar också om stämningen här. Är makalöst. Underbart. De är helt fantastiska. Så att, med den här energin och den här stöden vi får här så blir vi väldigt svårslagna på hemmaplan. Tack. Se vad Häcken kan göra i andra lira, alltså under med 2-0. När vi kommer tillbaka, straff eller inte fram till 1-0-målet för Hammarby. Dessutom Hammarbys temporika fotboll ska de här två herrarna prata om. Och så tittar ni på Simon Gustafsson också med en liten specialstudio. Och framförallt, vem vinner Allsvenskan 2015? De vet, här är andra som gissar. Tror du? Spelbolagen säger Malmö. Jag ska se till att vi har chansen så länge som möjligt att ta den när den uppstår. Just det var Växjö Frölunda alltså i TV4. Det startar klockan 15. Växjö leder 2-1 i matcher hemma match i Vida Arena. Fullt inne på Tele2 Arena. 2000 åskådare i minuten kom in genom insläppen just före matchstart för att kunna garantera start klockan 14.00. Det var imponerande. Detta händer. Linus Hallenius blir stoppad, eller hur är det, av Wallström. Domaren dömer straffspark. Och efter prick 12 minuters spel har vi Allsvenskans snabbaste mål hittills. Kennedy från favoritposition, frisparkar utanför straffområdet, 11 meter, där är han säkerheten själv. Och vad underbart han sa, varför ska man vara nervös? Sen sa han en annan sak, Kennedy, det var väldigt nära 1-1 och det håller vi med om. Ja, Häcken är inte bara vid det här tillfället, men uppoffrande försvarsspel från Hammarbys backlinje gör ju att man inte får till kvitteringsmålet. Rätt mycket Linus Hallenius i första. Ja, Besara Hallenius trivdes extra bra ihop. Och målmannen Peter Abrahamsson var ju värdet utropstecken. Dardan Recepi. Ja, vi vänder bort Silverholt ganska så enkelt och får en skaplig möjlighet. Men det är också täckande försvarsspelare som hjälper Johannes Hopf i mål. Och sen, jag har Tommy Jon plussa för Besara som lägger fram till Måns Söderqvist. Ska man göra något mål på hemmaplan så är det väl sådär? Ja, det är väldigt vackert. Yttersidan, han vet vad han söker. Han lyckas med det fullt ut. Det är en god känsla i kroppen där kan jag tänka mig. Framförallt tar avslutet med en Simon Sandberg som skymmer av Abrahamsson i mål. Dessutom det. Och så frågan, straff eller inte? Ja, jag är nog inne på att jag skulle som tränare mer kritisera Wahlströms försvarsspel i eget straffområde. Han ligger alldeles för tätt på. Det är en arm ute och en del skulle kunna säga att det är väldigt, väldigt tufft. Jag tycker det är ett bedrövligt försvarsspel i eget straffområde. Som en hockeyback som istället för att åka skridskor väljer att ta klubban och haka. Svagt försvarsspel, frispark ute på plan och därför så kan han blåsa straff. Så jag bjuder inte på den möjligheten. Det var 15.00 i TV4 som var den där hockeyn som Jens pratade om mellan Växjö och Frölunda.
Temporik fotboll. Det såg ut som ni lite grann myste åt det ni såg i första halvlek. Ja, men temporik fotboll, det åkte fram och tillbaka. Och vad krävs för att man ska kunna spela temporik fotboll? Jo, till exempel att man ser till att sätta igång bollen snabbt. Och vi kan ju titta vad som sker när Hammarby får frispark. Direkt så drar Måns Söderqvist iväg. Direkt så tittar Johan Persson upp. Finns det en möjlighet att sätta igång den här bollen snabbt? Ja, det gör det. Då gör vi det också. Det är en del i temporik fotboll och ett exempel. Sedan i nästa skede, och det är just det här vackra 2-0-målet, då är det ju löpvilja. Att det finns spelare som är intresserade att ta sig framåt, och det ville verkligen Hammarby. Och de här fyra längst fram har gjort en väldigt fin halvlek. Ja, jag håller med. Det är ju så här att man måste bara ta de här löpen förbi egen bollhållare och inte ligga och vänta på tillbaka spel. Nu är det 2-3 spelare som vi kan säga offrar sig för att få till det raka, snabba kontringsspelet. Det är ju en förutsättning. 2-3 spelare löper förbi egen bollhållare. Det har Hammarby gjort väldigt bra, framförallt de första 25 minuterna. Samarbetet Besara och Hallenius Söderqvist har varit imponerande. Sen njöt jag i alla fall inledningen av Simon Gustafsson som underhöll. Ja, men han är ju magisk och väldigt hal och skicklig och hittar den här ytan bakom Hammarbys mittfältare. Och i början av halvleken mer, ju längre den led mindre. Men just i den här ytan, Martin Eriksson hittar in väldigt fint. Och det här man ska sätta Makondele och Simon Gustafsson i spel, då kommer Häcken att vara bra. Men de kommer inte riktigt till lägena, men stundtals har det funkat bra. Hammarby har ju ett försvarsspel som är rätt offensivt, det vill säga där man väl gärna kliver in framför och bryter. Ja, lyckas man inte, då blir det fara på färde. Ja, nyckeln är utan tvekan Simon Gustafsson. Jag tycker han rör sig fantastiskt bakom Hammarbys mittfält. Och han gör det i sidled. Det är inte så bara att han ställer sig bakom en Johan Persson eller Israelsson, utan han rör sig i sidled och är oerhört svårfångad. Sen lyckades inte Häcken sista 15-20 minuterna att hitta Simon Gustafsson, och det är ju nyckeln för att man ska få fart på anfallsspelet. Det som är så god grej, förlåt bara, med Simon Gustafsson är ju att han per automatik vinner mark och vänder med bollen. Han har redan det klart för sig att han kan göra istället för att ta emot, hamna felvänd, fundera, sen vända och göra grejer. Direkt vinner man mark. Och oerhört svårfångad när han väl också väljer att driva bollen. Han täcker den på ett fantastiskt bra sätt. Det är alltså 2-0 till Hammarby efter den första halvleken här på Tele2 Arena på Söder. Vad kan Häcken göra i andra? Det är svar som kommer. Nu ska vi reda ut var Hasse Backe och var Jens Fjällström finns i sin tro av det allsvenska spelåret 2015. Det som vi allihopa håller på med nu under en längre tid att tippa nämligen. Och vägen dit går via några röster uppfångade på den allsvenska upptaktsträffen alldeles nyligen. Spelbolagen säger Malmö, Malmö, Malmö. Jag ska se till att vi har chansen så länge som möjligt att ta den när den uppstår. Som det ser ut idag så är det nog Malmö eller Göteborg. Jag tycker vi har tillräckligt bra fötter och spelare för att vinna guld. Men vi bör vara ödmjuka eftersom det finns många, många, många bra konkurrenter. Jag tror Malmö FF tar det. De har självklart väldigt bra fotbollslag. Fin organisation och en hel del pengar. Ur ett bra resultat. Värvat ganska klokt tycker jag. Jag tror AIK tar guld. Varför jag tror AIK är för att fixar vi en bra start som vi inte haft på 2 år och skippar de här bottennappen, Örebro borta och Falkenberg borta, så tror jag vi kan gå hela vägen. Det är svårt, men jag tror att Malmö försvarar det. Ja, men vad sist utom inte sheriffen? Han kallas det så, Johan Persson. Topp 3 igen, varsågod. MFF klara guldfavoriter för mig. Därefter AIK klar utmanare skulle jag vilja säga. Och sen finns en kvartett som är IFK Göteborg, Elfsborg, Örebro och Häcken. Och av dem plockar jag ut Göteborg som främsta utmanare. Alltså, ni brukar ju tycka rätt lika. Ja, får vi chansen. 2 av 3 kan man säga. Det är jättesvårt att gå emot Malmö. Det enda som jag tror kan fälla Malmö är om man skulle få totalt fokus på Champions League och gå bort sig lite i allsvenskan och ge bort lite så kallade enkla poäng. Man har köpt in bra, och så att det är ingen tvekan om att jag tror att de står lite i en särklass. AIK, om man klarar av prioritering, får en bra start, så är man en utmanare. Att man inte dippar när man har möjligheten, typ när Malmö skänker bort lite poäng, för där har AIK inte varit helt bra så att säga, eller framstående under det här sista året. Man har inte klarat av att ta vara på det. Elfsborg med en Haglund, intakt trupp, tror jag också är en utmanare. Är Häcken en besvikelse efter första halvlek här? Ja,
Det är en halvlek av 60 i och för sig, men ändå. Ja då, nej men... Lite frågetecken kanske. De har det kämpigt. Ja. Vi kommer tillbaka och tittar på bottenstriden senare. Framförallt svarar vi på frågan. 2-0 i paus för nykomlingen Hammarby mot betrodda Häcken. Ska det vara tre poängs fördelning som står sig även efter 90 spelade? Minuter och 0 sekunder, alltså prick 12 minuter in i första halvlek. Kennedy Bakircioglu gör allsvenskans hittills snabbaste mål. Nu är Gubevars det här den enda matchen som har startat. Det är en till idag, Kalmar FF Helsingborg 16-0 på Guldfågeln Arena. Helsingborg med Henke Larsson som tränare och Kalmar FF med trio brödra skapet hos Älmarna. Alltså Jens är redo för andra halvlek. Här är två andra herrar som också är det. Varsågoda Tommy Åström, Jon Persson och ta oss iväg på avslutande 45 minuters resan. Just det. 5-1 i avslut för Hammarby i första halvlek och 2-0 i mål. Vi hörde från studion om lite tips inför säsongen. Ska du också få hänga på, Jon? Jag tycker du är värd det. Alltså toppen och botten. Om vi börjar med toppen då. Har du någonting som sticker ut? Det som sticker ut där är att jag tror också att Malmö är klara favoriter. Det som jag tror är. Och jag väljer att inte ändra mig efter första halvlek. Jag tror att Häcken är definitivt en utmanare till det där. Omvänt lite grann på... Hasse och Jens säger så tror jag att AIK får det svårare. Jag tror att de definitivt är en utmanare, men ska man tippa så tror jag att de hamnar utanför topp tre. Och botten då, som det ser ut nu, inte Hammarby ju efter den här första halvleken. Vilka är där som du ser det? Ja, men det är ju tätt där också naturligtvis. Jag tror att Falkenberg får det svårt. Jag tror att Sundsvall kommer också få det tufft. De kommer få kriga. Och så tror jag väl att Gävle som vanligt håller på att säga att ta den där kvalplatsen. Så att det är inga tips som sticker ut från mitt håll i år. Nej, och vi har en andra halvlek som... möjligen kan bli några minuter sen. Ska se om de börjar. Det ser ut som att de har tänt några tomteblås där borta. Det pågår ju nu. Det är en pågående utredning när det gäller att legalisera pyroteknik på arenorna. Eller det finns helt enkelt möjlighet att söka tillstånd. Men Hammarby är inte en av de klubbar som har gjort det. Det har inte kommit särskilt långt det där ännu. Så att fortfarande är den pyroteknik som sker av otillåten karaktär. Nu Dahlqvist. Och vem då? Gerhardsson, eller? Ja, korrekt gissat Peter Gerhardsson här. Peter, inför den andra halvleken, något du vill se annorlunda i spelet? Ja, en hel del. Försvarsmässigt hamnar alldeles för passivt långt ifrån. Det var väl första kvarten var inte riktigt som vi ville se. Offensivt så är vårt utspel alldeles för dåligt. Både det tidiga och det här korta in i straffområdet. Ja, för osynkat i att sätta in bollarna. Vi tycker vi kan såra mycket mer än vad vi har gjort i första. De har ställt om på er en hel del i den första halvleken. Finns det inte risk att det blir likadant i andra när ni måste framåt ännu mer? Ja, men man måste ha en defensiv balans och det stämmer. Vi hade en bra period tycker jag spelmässigt fram till 2-0 och då kommer den här omställningen. Och det är du måste ha ett etablerat och ett omställningsspel. Vår defensiva balans måste vi se till att vi har så att vi stoppar deras omställning. Tack så mycket, Peter Gerhardsson. Vi ska säga att de där bengalerna slocknade ganska så snabbt och meddelanden från matchspikern kom ut och då applåderar alla och så verkar vi vara redo att kunna sätta igång den andra halvveckan. Just det, och så snabbt gick det. Det tackar vi för. Hammarby i vitt, Häcken i gulsvart och vi ska starta den andra halvleken. Hammarby alltså med två mål mot noll och ni såg de båda målskyttarna där. Kennedy Bakircioglu på straff och sen Måns Söderqvist med det nästan till drömmål som han gjorde fram till 2-0. Och vi vet att Häcken har gjort ett byte i slutet av den första halvleken när Frölund som där möter just Bakircioglu kom in på högerbackspositionen. Fler byten att vänta framöver då kanske för Häcken. Prata lite passivitet Gerhardsson, det är väl bara att skriva under på det egentligen, men det blir också svårt att vara aggressiv som back när det inte stämmer riktigt över hela plan. Offensiven stämmer inte 100, då vill inte backarna kliva fram där och hjälpa till, och då blir det lite sämre bakom. Vi ska också komma ihåg med Häcken, tittar vi på hela deras trupp så kan man skicka in en sån som Kari Arkivo, man kan skicka in Lugano, VM-förenheter bland annat. Så pass bra spelare över en säsong gör definitivt skillnad, så att ska inte deppa allt mycket, tycker jag. Men en upprymning behöver man försöka sig på. Söderqvist. Bobesara. Silverolt. Bort mot Besara.
Martin Eriksson. Recepi görs ner utav mittbacken Sätra och det är offensiv frispark för BK Häcken. Sätra, norrmannen, mittbacken. Här sitter han, titta, Diego Lugano. Nyförvärvet från West Bromwich organisation. Han var ju kapten när VM startade för mindre än ett år sedan. I Uruguays landslag. Se om han kommer in idag. Här Hallenius som försöker leta in mot Söderqvist. Recepi mot Sätra igen och så undan från den andra mittbacken och Sävarsson. Men det där är nog lite grann som Järvsson är inne på, tror jag. Nu gör Recepi det bra, vänder så när bort Sätra i den här duellen. Sävarsson täcker upp, men att första passningen kommer in bakom direkt. Att man får Sätra som är stor, tung, att jobba åt fel håll så att säga. När han får jobba framåt med Recepi så är han väldigt svår att hålla bakom sig. Så att, här har Simon Gustafsson med den här chansen och så kommer en fot emellan. Och Hopp lyckas också rädda den. Nej, ändå inte. Det blir väl hörna utav det där. Men Simon Gustafsson fick ett fint läge där. Ja, omvänt då. Precis det jag pratade om. Här vill de så naturligtvis att bollen ska komma så att man får mittbackar som får jobba åt fel håll. Och gör det även svårt för Hopp att komma ut där. Från Gustafsson då, bort mot Nasiru Mohamed och Abubakari. Abubakari var det som avslutade med huvudet. De båda ghananerna där framme. Istället det här från Söderqvist. Abubakari i duell med Besara. Nasiru Mohamed och Johan Persson. Lugano på bänken så sa han ju det i någon kommentar att han var överraskad. Hur många konstgräsplaner det är i Allsvenskan. Vi ser hur han kommer hantera det underlaget så småningom. Det blir ju hemmaplan till slut. Här läge då för Besara. Hemmaplansunderlaget för Häcken blir ju konstgräs så småningom. Nu ska byta arena till sommar. Här. Besara som får med sig frisparken. Besara som kom från Assyriska inför fjolårssäsongen. Han kom ju därifrån precis som Kennedy Bakircioglu en gång i tiden. Strålar självförtroende i den där ytan och vänder och vrider. Och Bakari, inte första gången, inte sista gången förmodligen heller, som han får tälja lite för mycket på hälsenorna på Besara. Peter Abrahamsson. Häcken debuterande allsvensk målvakt idag. Försöker styra sitt försvarsspel då när Kennedy ska dra in den här frisparken mot mål. Blir nog på mål, va? 9 mål på fasta situationer i fjol från Kennedy i Superettan. Han prövar både med höger och vänster i den situationen. Kennedy Bakircioglu som kom tillbaka till Hammarby från Racing Santander ju för snart 3 år sedan. Spelade i La Liga och tidigare också i Holland och Grekland. Recepi som inte har varit involverad särskilt mycket. Men de har ju Makondele där också. De har Nasiru Mohamed.
bland de tre mest offensiva spelarna. Där bakom finns Simon Gustafsson. Ja, det är så. När vi tittar på truppen så finns det definitivt val att göra för Gerhardsson. Det skulle bli mycket förvånande om det inte kommer någonting alldeles snart där att förändra lite grann. Han är ju inte en tränare som är blyg för att göra förändringar. Man känner att bilden inte är riktigt där han vill. Så att säkerligen har han fått ett par direktiv i pausen och sen är det några minuter på sig att rätta till. Martin Eriksson in mot Recepi. Och så är det Eriksson igen då som sätter den för Simon Gustafsson. Och läget då för Sota. Sota med inspelet. Vart tar det vägen? Mohammed får börja om där borta, men Kennedy är bra med. Bra jobbat av Kennedy Bakisugo som går in perfekt lite grann med kroppen. Simon Gustafsson, Häcken ökar trycket då under en tidsperiod. Abubakari har Sota långt ute till vänster. Han försöker bredda, bra snabb passning av Gustafsson. Martin Eriksson, inte lika bra. Undan för Johan Persson, omställning. Besara har med sig Hallenius här framme. Mycket fin boll till Måns Söderqvist, ungefär ja, nästan till läget när han gjorde mål senast. Fixar fram en hörna. Måns Söderqvist. René Makondele, 300:e matchen idag. Grattis! Ingen spelare allsvenskan har fler under 2000-talet. 68 mål. Ingen spelare allsvenskan har fler under 2000-talet. Är han en faktor för en vändning för BK Häcken? Haft lite sluttande när man ser fjolåret ändå jämfört med året dessförinnan. Han gjorde massvis med poäng. Han var ju toppskiktet på allsvenskans poängliga ett par år i rad dessförinnan. Ja, men är fortfarande lätt i steget kan vi se. Och titta också på målsnittet som var stod det 68 va? Någonting i den stilen. Det var bara tredje match, så det är imponerande. Recepi! Hopp! Iskall! Vi ser också att Recepi ger sig iväg i bakom, så kommer han förbi. Nu är Hopp ute och gör det bra, är där han ska vara naturligtvis. Men lite tidigare passning av Recepi som också är på hugget och hotar den ytan. Så Gerhardsson betydligt mer nöjd med hur det spelet ser ut. Hallenius utmanar Wahlström och vi vet hur det gick när det blev straff tidigare. När Wahlström höll i den Hallenius. Bakisioglu. Bakari så blir det tokigt för Häckenförsvaret och lägen för Besara till Bakisioglu. Fint kortpass i spel och skott ut från Johan Persson. Skjut kom från publiken gång på gång. Till slut blev det Johan Persson som prövade. Ja, fel spel. Tycker jag nog man... Han hade ett mäktigt skott i sista träningsmatchen förresten mot Brand som gick i ribban. Så det var det man ville göra. Jag menar inte så riktigt. Jag menar mer att... Jag fick försvara Johan Persson. Ja, det får göra det. Hallenius eller en Kennedy Bakisioglu hade nog ny på ett i det läget. Och Johan Persson mer ovan med positionen och på det viset tog det lite för lång tid. Publiken eldar på där nere. Så är det, kan det bli ett nytt inspel för Silverholt. Han tar den här vägen då. Det är Sävarsson, mittbacken, som är uppe. Martin Eriksson. Nasiru Mohammed. Mycket bra jobb av Söderqvist. Det är inkast för Häcken. Eriksson. Abubakari. Häcken söker så mycket centralt med de här skickliga centrala spelarna. Det händer inte så mycket ut på kanterna. Nej, jag går in på lite grann att man gärna vill öppna upp med sina ytterforwards. Mohammed och Makondele naturligtvis. Och sen, gäller det att man får fast bollen så att man som här med Sota kan fylla på. Här kommer Sota då just på kanten, men Söderqvist. Frispark Häcken. I ett intressant läge. Recepi i bild. Ja,
jag förstår nog Sätras upprördhet. Det är en duell där Recep söker duellen med sin arm och sen Sätra, vad ska han göra? Han måste kunna kliva in i duellen och inte få en frispark emot sig, så att jag får förståelse för den reaktionen. Då är det Martin Eriksson och Simon Gustafsson som så ofta. De båda centrala mittfältarna som inte riktigt har kommit loss. Martin Eriksson som också jubilerar idag. Han gör sin 200 allsvenska matcher. Matchen är 100 efter Makondele, men ändå. Hopp. Vem blir det då? Blir det Martin Eriksson? Eller blir det Simon Gustafsson här i mitt? Det blir Gustafsson. Åh, den är bra pressad. Lite läskig bollbana, wobblar lite grann, men också en hopp som hela vägen ser bollen och underlättar naturligtvis hans ingripande. Det var om Aboubakari hade fått en nicktouch på den där. Här är han, här nere då Aboubakari. Makondele, Martin Eriksson, Makondele. Och så lyft ner mot Recepi som inte går igenom. Martin Eriksson. Sota. Makondele. Recepi har fullt upp med Sätra. Mm. Det är ju 2 meter lång den där Sätra. Ja, men det känns ändå som att man spelar lite mer på runt Recep nu i den andra halvleken från Häcken. Och visst, man kan inte bara spela djupet bakom, men han har också varit stark i de här duellerna med Sätra. Vi ser att till exempel från en sån situation som frisparken dyker upp nu, så att det är helt klart någonting som Häcken har pratat om. Israelsson vänder ut på Stefan Batan. Persson, Johan Persson, ska han pröva igen då? Åh! Johan Persson som har över 200 matcher i Superettan för Hammarby, Mjällby, Landskrona. Så var han ju allsvensk i Öster då en säsong. För 2 år sedan. Just det. Ja, det är fortfarande riktigt, riktigt bra publikdrag där borta, där hemma supportrarna njuter av den här allsvenska återkomsten. Martin Eriksson och Rene Makondele. Hammarby spelar omkull i mittcirkeln, det är väl just Persson, va? Makondele går in tufft. Persson som spelade varenda minut i Superettan i fjol för Hammarby, utom vid 2 tillfällen han var avstängd. Han var också lagets mest avstängde spelare, eller mest varnade snarare. Då är det dags för brorsan, va? Tvillingbrorsan, Samuel Gustafsson, att komma in i spel om en liten stund. Simon Gustafssons bror. Recepi mot flera vitklädda försvarsspelare. Intressant att se hur Gerhardsson nu tänker göra om när Samuel Gustafsson kommer in om en liten stund. Martin Eriksson till René Makondele. Är det han som blir utbytt, månne? Makondele. Åh, Recepi, den går fram den där. Och det är inte offside, Makondele. Simon Gustafsson med läget. Simon Gustafsson, han letar en glugg i blocket, kommer där och mycket bra skottäckning utav Hammarby som stod som en mur. Och här istället Besada i omställningen. Det gick inte att hitta en glugg i det där. Nej, vi såg Hammarby-blocket. Simon Gustafsson försökte flytta bollen lite grann med sulan för att komma till läget, så att säga. Men var inne på det lite grann att Hammarby väldigt skickliga på att fylla på med folk i defensiven också. 5-6-7 spelare i defensivt straffområde hela tiden när Häcken kliver fram. Häcken som ju annars kopplat ett grepp om den andra halvleken, får vi säga. Stort bollen i hav och letar sig fram och har, känns som det, lite tydligare djupledsspel än vad man hade under den första. Mm. Då är det dags för
Samuel Gustafsson. Och det är just René Makondele som går ut i sin 300:e allsvenska match som inte blev någon succé för hans del. Och in då med den andra brorsan, 20-åringen Samuel Gustafsson på mitten ihop med bror Simon och Martin Eriksson då. Ja, så ut och bli ett rakt byte också. Att han tar den platsen ute till vänster är också en spelare som söker sig in i planen och ganska liknande egenskaper som bror sin, när man får säga. Och en stor, stor talang även där. Och det är just Samuel som får känna på bollen, får fram till Martin Eriksson. Nu är det många gulsvarta på gång här. Till exempel Simon Gustafsson som letar efter tvillingbrorsan ute till vänster. Istället Chepus försöker komma igenom där. Och till slut Silverholt för Hammarby. Mot Hallenius. Hallenius viftar efter frispark. Blir inte så. Chepe har fortfarande problem högt upp i planen och står i offside-position. Samuel Gustafsson här ute ställer passningen av Simon. Här kommer nykomne Samuel Gustafsson och det där är inget tyngre avslut direkt. Nasiru Mohammed fanns där framme. Ja, det var nog tanken att hitta Nasiru Mohammed. Fick inte riktigt den här böjen på bollen som han ville ha, men ser också när Hammarby tappar bollen när man börjar få ut Linus Alenius och inte riktigt orka fylla på med folk där omkring, så blir man väldigt sårbara för den här typen av omställning som ju är delikatesser för Häcken att ta vara på. Häcken var ju, vi har pratat om att de var topplag, men de var ju tvåa i Allsvenskan för 3 år sedan. Klubbens främsta prestation genom tiderna. Och Peter Gerhardsson har verkligen lyft detta lag till toppnivåer. Gerhardsson som gör sin 7:e säsong som huvudtränare, längst av alla tränare i Allsvenskan i en och samma klubb just nu. Här är lite missförstånd med Samuel och Simon faktiskt, brorsorna, men det är Samuel som kan spela vidare. Nasiru Mohammed har lite ont, men är uppe på spel igen och här är Sota. Sota in mot någon och istället hörn. Jonas Sota. 22-åringen som spelar vänsterback. Kari Arkivo har ju ofta varit där, men han är på skadelistan. Ja, Sota som mer och mer kommer fram på den här kanten, när man tecken också kan fånga fast bollen i centrala positioner, så finns det tid att flytta fram. Martin Eriksson då. Närmar sig Häcken en reducering möjligen. Wahlström försökte nickskarva på första stolpen. Ja, får Häcken bara in ett 1-2 mål här, så kommer det bli en helt annan nerv i matchen och jobbigt för Hammarby som på något sätt riskerar att förlora allting kring den här härliga starten för dem. Ja, verkligen. Känslan är ju där runt Hammarby också lite grann. Man börjar mer och mer fokusera på det defensiva. Man fyller på väldigt, väldigt mycket i det defensiva omställningen, men kanske inte lika mycket när hopp får bollen. Och som vi tittade på i studion med Jens och Hasse också, att man var väldigt snabb att ställa om, balla ner bollen och så satte man den djupt i första. Och det har vi inte sett riktigt mycket av i den andra här, inledningsvis i alla fall. Det är rejält där borta där den stora Hammarpubliken finns. Samma med den där situationen. Abu Bakari som trycker ut Besara. Man uppfattar nog lite konstigt kanske från sidan, men på repriserna så är det naturligt att det inte är någon full tackling och att det är Nahid Basara som sätter sig på bollen i princip, så att jag ser inte att Hammarby skulle vara förfördelade där på något sätt. Och så sjungs det på hela Söder i Stockholm. Med 25 minuter kvar utav den allsvenska premiären 2015. Samuel Gustafsson har med sig här ett Chepi. Simon Gustafsson finns i mitten, så stannar det av lite grann. Martin Eriksson. Ny hörna. Man undrar lite kring Thorvaldsson också, hur pass speldugligt skick han är. Han finns ju på bänken och vi vet hans målgörarpotential. Kommer han att komma in eller inte?
Kasuta. Ytterligare en hörna. Han är i alla fall aktiv i stretchposition just nu, Thorvaldsson. Sota. Och där inne är Recepi. Som ju är den som spelar toppforward istället för Thorvaldsson idag. Ja, precis som Thorvaldsson. En sån spelare som han, jag vet inte hur många tusen målchanser som han har gjort i Allsvenskan från inspel från kant. Så att, och det känns just nu som att Häcken har ganska så lätt att komma fram på kanterna. Vi har sett Sota här uppe ett par gånger. Vi har sett att man rör sig ut med centrala spelare och på det viset hittar inlägg. Så att skulle inte förvåna om Gerhardsson snart väljer att sätta in honom. Antingen ersätta Recepi, alternativt komplettera så att man har båda de två på planen. Ser Söderqvist fram och hotar Abrahamsson bra med målvakten. Det är väldigt stor skillnad på Recepi och Thorvaldssons record i sin allsvenska karriär. Recepi har gjort 9 mål totalt och Thorvaldsson över 50 i allsvenskan. Men då har de ändå nästan spelat ungefär lika många matcher. Samuel Gustafsson till just Recepi. Och Recepi som inte får det att stämma där framme. Nej, Samuel Gustafsson kommer in, tar en mycket, mycket centralare position än vad René Makondele hade. Överbelastar rejält där inne centralt nu för Häckens del. Nasiru Mohamed mot Recepi. Batan täcker där mot Simon Gustafsson på ett föredömligt sätt. Israelsson vidare och Besara vidare och Hallenius vidare. Om man kommer upp med folk från Hammarby. Besara och Abubakar i en duell vi känner igen, och den här gången så är det Besara som får frispark. De är inte bästa kompisar de där två. Du ser nämligen exakt samma yta. Ja, det gör de verkligen, och Bakari är den som hela tiden får jaga, ligga steget efter, känns det som. Besara hela tiden i förarsätet, gömmer bollen föredömligt när han också ser att inte lagkamraterna i det här fallet har kraft att hjälpa han och Helenius där framme på topp. Samuel Gustafsson som har börjat intressant. Den där passningen är svår dock, och så kan Kennedy få det här läget. Kennedy Bakircioglu som letar upp en lösning för ett avslut som kommer här då. Och så fastnar den i täckande Häckenspelaren Sota. Där är han jobbig att ha att göra med den där ytan. Otroligt skicklig på att flytta bollen i sidled. Och han får den lite långt ifrån sig för att kunna nypa från det bästa läget. Men kan bevisa att han är sylvass fortfarande i straffområdet, men också precis där utanför. Johan Persson. Spelarna är bra med och faller med, och så är det frispark för Samuel Gustafsson mot Måns Söderqvist. Det är ganska lätt att skilja på tvillingarna i alla fall med respektive frisyr. Där ser vi Simon bakom och Samuel närmast.
Det är en viss skillnad. Ja, jag letar lite efter den här. Titta på passningen på Bakaria. Titta på den lilla touchen. Oj, vad den är fin från Gustafsson. Simon till Samuel. Delikatess, tycker jag. Verkligen. Wahlström. Bra ut av Simon till Samuel, den klacken och så vidare ut till Sota som till slut kan nå bollen. Sota med sig Martin Eriksson här bakom. Och så är det en ny klack den här gången utav Samuel, men det blir lite för mycket av det goda. Och kan Johan Persson vända. Simon Gustafsson gör ett imponerande hemarbete där. Han kan spela åt bägge hållen. Och då kan Häcken återigen återvinna bollen. Martin Eriksson till Samuel, och det är mycket småpassningar och direkt stötar utav de här killarna nu, och ny frispark för Samuel. Ja, de har ökat tempo till passningsspelet. Samuel Gustafsson tycker jag var lysande som han kom in också. Hittar varandra som... Ja, vad säger man? De kan släcka ner här, de skulle fortfarande hitta varandra. Också svårt för Hammarby att hänga med i det passningsspelet. Men framförallt när man vinner bollen, för det gör man ju emellanåt, så har man inte haft kraften att fylla på och därmed hota Häcken i deras defensiv. Häcken etablerar allt mer spel på offensiv halva, men utan att den här riktiga målchansen dyker upp. Ja, Hammarby har en ganska kritiserad backlinje under målvakten. Bakircioglu, in till Besara, Besara! Och så är det nära att han sätter 3-0 Besara, men det blir faktiskt inkast utav det där. Jo, jag var inne lite grann på Hammarbys backlinje som är lite ifrågasatt, lite frågetecken har man satt runt den, och tycker idag att man har varit, nollan är intakt i protokollet och i stort sett felfritt backlinjen igenom, så att den kan vi inte klaga på. Du reser sig alla upp och vi reser oss och undrar från Jonathan er också vad som händer med Thorvaldsson, för Recepo har ju kört fast verkar det som. Gunnar Hidar Thorvaldsson håller på och svidar om och kommer komma in i spel. Han har inte varit helt kurant, ska vi säga. Fick en smäll i cupmatchen mot IFK Göteborg av Mattias Bjärtsmyr, och därför inte helt fritt att kunna spela en 90 minuter. Men på väg in nu alltså Thorvaldsson för Häcken. Ja, intressant. Och så gungar Tele2 Arena. När de liksom ger en extra skjuts publiken i det här läget när vi närmar oss slutkvarten. Martin Eriksson. Arrhenius. Och sticker Söderqvist i djupet, men Silverholt fick aldrig möjlighet att slå iväg bollen. Stoppades av Häcken mittbacken Sandberg. Här. Frågan är om BK Häcken kan öka takten sista kvarten, som publiken kommer att hojta om lite stund, i och med att Gunnar Heidar Thorvaldsson kommer in med 52 mål på 115 allsvenska matcher. Det är ett halvskapligt facit. Mest framgångsrik har han ju varit, ja, både i Halmstad Bollklubb tidigare och sen IFK Norrköping. Comeback i Allsvenskan också. Johan Persson. Timon Söderqvist. Johan Persson. Har han någon att spela egentligen? Får vända om här på Silverholt. Jag tror att det är ett bra beslut att vända om på Silverholt, som också är bolltrygg, men har inte riktigt kraften att ta löpningar där framme just nu. Hammarby har fått jaga mycket sista perioden. Och då behöver man spelaren Israelsson som spelar sidled till Johan Persson som håller i och spelar tillbaka. Absolut mer känner lugnet i spelet än att känna att man behöver stressa fram. Hammarby är inte alls lika offensivt högkalibrigt som i första halvlek. Har också byte på gång nu. Hammarbys första byte på ingång samtidigt som Thorvaldsson också börjar göra sig beredd, som sagt. Om
Häcken skulle gå mållösa för den här matchen skulle det vara överraskande. Vi pratade om ett av Allsvenskans främsta offensiva lag de senaste åren. Det var bara Malmö, gjorde bara ett mål mer i fjol, mästarna Malmö. Recepi. Vi ser här när man är över bollen. Man är sex pers runt eget straffområde mot Häckens 3-4 då, som anfaller. Så att man har gjort det väldigt trångt. Vi pratade om den ytan precis innan matchen också i det här grafiska. Den är viktig och det är naturligtvis inte undgått Hammarby heller. Man har verkligen fyllt på den ytan för att vara numerärt övertaliga. Söderqvist sätter fart. Han har med sig Hallenius här. Abu Bakari hakas upp en del av Hallenius. Samuel Gustafsson vinklar att han vill ha bollen här i mitten och den är ju precis slagen utav Frölund. Simon Gustafsson till Samuel, så kommer också Sota ute på vänstersidan för överlappning här. Sota hinner han få in bollen då också. Häcken har ju tappat en del målkungar på senare år. Alltså det har ju varit ett antal målkungar, skyttekungar. De hade Ranege, de hade Waris Majid, de hade Mustafa El Kabir som försvann under fjolåret. Och nu är det viktigt att de får till det här med målskyttet. Recepi har inte varit lyckad idag. Thorvaldsson var inte så lyckad i höstas när han kom från den utlandssektionen. Dessutom tappade man Carlos Strandberg då till Moskva här som ju var påläggskalven eller vilket ord vi ska använda och som dessutom också visat att han är vass framför mål. Så att det är en utmaning naturligtvis att hitta de nya spelarna hela tiden för att de har en tendens att vara mest eftertraktade också, de som gör målen. Så att man får leta lite grann. Jag tror definitivt att Thorvaldsson är första alternativet där truppen är frisk och han är frisk. Och jag tror definitivt också att han har kapaciteten kvar i den här Häcken där han mer eller mindre är den som ska stå framför mål och sparka dit den och de andra ska briljera. Så att vi ger honom några matcher här innan vi ser att de måste leta nytt. Det kommer bytet för Hammarby. Det är Torstein Bö som ska komma in istället för Hallenius. Torstein Mö här, ytterligare en norrman. De har ju fem norrmän i truppen. Hammarby. Istället för Hallenius som bidrog i första halvlek rejält till Hammarbys offensiv och straffmålet. Och så kommer också Thorvaldsson in istället för Recepi samtidigt. Stod precis och tittade på vad Hammarby skulle göra. Jag skulle kunna tänka mig, eller det hade gissat var att man skulle sätta in Paolo Pinones Arce som är en otroligt skicklig spelare. Hålla i bollen framförallt. Titta de här ytorna som... Kolla här som inte motståndarna har koll på. Söderqvist, om man kan överraska Häckenförsvaret lite direkt efter det här bytet. Torsten Bö, den nykomne, finns i mitten. Men ingen Pablo Pinones Arce in på planen nu alltså. Nej. Hammarby. Däremot Gunnar Heida Thorvaldsson som nummer 10 som där jagar. Det var ett offensivt byte alltså för Häcken, för det var faktiskt Simon Sandberg som gick ut sen till slut. Det var tal om Recepi, men han är ju kvar. Så att de har gått ner på en trebackslinje, BK Häcken. För offensiv rush, sista 10. Och det är klart, tre avslut totalt. Hela matchen för Häcken på 80 minuter. Detta offensivt högkalibriga lag år efter år. Det är en aning märkligt. Ja, det är inte riktigt vad vi hade förväntat oss. Men också som jag var inne på så Gerhardsson är inte blyg för att göra förändringar. Trebackslinjen med det här bollskickliga mittfältet man då har framför det. Och så ligger man kvar med Recepi som kompletteras då av Thorvaldsson där centralt. Silverholt får en fin yta, Söderqvist en ännu finare här ute och Torstein Bö finns inne i straffområdet, men det är också många gulsvarta på plats. Här kommer Söderqvist. Kan han göra trean också? Ja. Dubbeldrömmål kunde det ha blivit för Söderqvist. Ja, det kunde ha blivit, men ser riktigt trött ut där. Gillar annars vad han gör. Jag vet inte om han är
Hur snabb är han i tanken egentligen? Fattar han verkligen vad som händer? De går ner på en trebackslinje och pangar som en kobra ut i den ytan som naturligtvis blir tom. Så att det är jättesmart gjort av honom. Sen kan man ju förstå att det kanske trampas lite luft i de där benen just nu för att han har sprungit otroligt mycket. Och publiken reser sig upp, för det är han som ska ut nu för att hylla detta nyförvärv som har gjort succé, får man säga, i sin första match i och med det där drömmålet. Han som nobbade Rosenborg och Heerenveen och istället gick till Hammarby och gjorde 2-0-målet. Måns Söderqvist och in istället då med Lars Mendonca Fure. Ytterligare en av dessa norrmän som det vimlar av i Hammarby. Här är Måns mål igen. 2-0-målet. Lyckas inte få något riktigt tryck framåt. Lyckas inte pusha sig fram i en rejäl, hejdundrande lång offensiv. Nej, för det kändes som att de var på gång där och systematiskt malde sig in i det. Men chanserna, som du säger, har ju mer eller mindre helt uteblivit. Och då är det naturligtvis så att man klarar av den period och trycka tillbaka Hammarby. Men sen kommer den här bolltappen och så kommer Hammarby upp och så får man lite mer luft. Och sen är man även där väldigt skickliga på att spela runt bollen och komma in i matchen igen. Så att, helt klart. Simo Gustafsson, Marco Dele, släpper den vidare till Frölund. Ja, tjusigt av Batan. Nasiru Mohamed. Simo Gustafsson. Lars Fure som har kommit in alltså. Oh, det håller på att bli ett öppet läge för honom. Där Torsten Bö försöker samarbeta med sin landsman. Här kommer Nasiru Mohamed då. Nu är det många Häckenspelare på väg fram, till exempel Simon Gustafsson. Men så går han in riktigt bra där, Israelsson. Ja, Israelsson som inte har nämnt speciellt mycket. Men det ska man nästan inte göra. Det ingår att man inte tänker så mycket på honom. Det är en liten sån roll han har där. Men oj, vilka meter han har tagit. Oj, vilka ytor han har täckt för Häckens offensiv. Och när vi pratar om det, att vi lite grann saknar kanske udden då i Häcken, så är väl han som ska ha en kanske största elogen för det. Det känns bra byggt defensiv balans där på Persson och Israelsson i Hammarbys centrala fält. Centrala mittfältet. Samuel Gustafsson. Var är Simon? Han försöker nå honom. Akirsi Uglu då. Torsten Bö har stuckit, men Abubakari kan stjäla bollen och lägga den mot Recepi. Johannes Hopf som frågar om man ska få hålla nollan då i sin andra allsvenska match i karriären. Den första var ju mot just Häcken i den allra sista matchen då 2009. Då blev det 0-1. Sen året efter i Superettan så konkurrerade han ut Rami Shaban då som första målvakt i Hammarby. Torsten Bö får frispark med sig i den duellen med Sota där nere vid Halsdukshavet som det har blivit bakom Häckenmålvakten. Kolla här. Solli kommer in. Och vilket land kommer han ifrån? Isa på Norge där, va? Det är korrekt. Silverholt ut. Och precis, och Silverholt som har gjort en väldigt bra match tycker jag. Varit kvick och initiativfull. Makis Joglos. Lite för djupa frispark. Och i Måns Solheim också, apropå just den där positionen, högerbackspositionen som värvades häromdagen till Hammarby ifrån just Kalmar. Men han är inte med i truppen idag. Måns Solheim på läktaren och Filip Haglund lika så, ska vi säga. Så att vi pratar lite grann om Häckens bredd på truppen, och Hammarby har definitivt bredd dem också. Och tal. Ta.
känns också som två tränare som i och med de laguttagna. Man spelar inte Lugano i häcken, man spelar inte till exempel Filip Haglund. De bygger liksom inte för 110 meter häck, utan det är mer för Ironman eller mer liksom förberedda på en lång säsong. Och man kan tycka att det är ganska smart. Simon Gustafsson sökte Samuel. Istället händer detta när Lars Mendonca Fure kommer. Han med sig Torsten Böt till vänster där ute. Fure fortsätter i mitten. Får han bollen också, så blir inspelet tokigt ifrån Torsten Bö till Fure när de här båda inhopparna samarbetar. Här Torsten Bö och här Fure. Ja. Och oj vad fritt det var på bortre stolpen för att vara Hedda Sara som hade tagit sig ända dit. Och mitt i den gröna massan där så går Hammarby kanske för till och med 3-0, för häcken har inte skapat någonting här på sistone. Det händer något här när det är Chepi, men då kommer den för Hammarby befriande spark i slutet av Sätra. Martin Eriksson mot Torvaldsson då, som presenteras för första gången. Runt Solli. Med bara 2,5 minut kvar och Hammarby går inför den utsålda siffran 30 278. Samtliga biljetter slut till den här matchen. Liksom till nästa hemmamatch mot Djurgården om 9 dagar. Ingen idé att ni försöker skaffa biljetter till den heller, det är utsålt. Det är C-more som gäller helt enkelt för att uppleva den matchen. Och sen fortsätter det tuffa programmet. Hammarby har ju Elfsborg härnäst på bortaplan, och så har de Malmö FF också på bortaplan. Så det är ju riktigt skönt för Hammarby-laget att få den här segern med tanke på det tuffa, digra programmet i början. Jag har pratat med en del Hammarbyare som har oroat sig för det här spelschemat, att herregud, vi kan ha 0 poäng efter 4 omgångar och så vidare, men så kommer det inte bli. Vi kan släppa det nu. Här kommer Samuel Gustafsson till Martin Eriksson. Nej, det misstämmer rejält när häcken kommer de här attackerna. Ja, det gör det. Nu känns det lite mer panikartat, ja. Att man har tagit de moden man har fått med sig. Vi måste spela djupled, och så har man 4 pers som drar i djupled och gör det ganska enkelt för sig, istället för att man har någon som droppar ur, och så kan man hitta ett samspel där man växeldrar, och så blir vi vana naturligtvis att se häcken göra så bra, och det är där någonstans vi har satt förväntningarna också på dem inför den här matchen. Fure sätter upp den för Besara, hinner han dit eller är det Abrahamsson? Ja, bra Abrahamsson som har gjort en bra debut trots de två insläppta målen. Det var ju i princip omöjliga de där två målen, det var ju straffen och Söderqvist drömfull träff. Ja, jag tycker snarare tvärtom, han har... Oj. Offside. Ja. Snarare tvärtom, så han räddat framförallt under första halvleken från ett större underläge. Vi ska komma ihåg att man hade jättechanser där Abrahamsson var väl ute och avvärjde och hjälpte sitt lag på det viset, så att han ska definitivt inte lastas som någonting av det. Går det vågor? Söderstadion forever står det på en banderoll på läktarplats. Och den atmosfär som Hammarby byggde upp på Söderstadion under decennier har levt vidare här på Tele2 Arena. Som ju invigdes av just Hammarby emot Örgryte för snart 2 år sedan. Då också inför utsåld salong. Och nya Söderstadion har ju blivit i Bajenkretsar namnet på den här arenan. Och bara 2 minuter stopptid alltså. Ska det komma en sista fullträff också? Här kommer Fure för en 3-0 fullträff. Torsten Böhm är också, men även 4 häckenspelare. Fure får en frispark. Och Kennedy, han är ju kvar på planen. Så det kan ju bli en pricken över it möjligen för Hammarby, det sista som händer här. Ja, ska nog mycket till om han släpper den här frisparken ifrån sig. Precis det här man har gjort bytena för naturligtvis. Få in den här speeden när man känner att häcken trycker på, men inte riktigt har kvaliteten att sätta sig igenom. Ja, då kommer kontringslägen att uppstå. Även om det här blev ett halvtaskigt avslut på mål, så tror jag att man är nästan mer nöjd med frisparken man vinner. Och som det känns i alla fall kan avrunda matchen med. Batan intresserad också med sin vänsterfot.
men det finns inte på världskartan, säger Jon Persson, att Kennedy släpper den här. Det ser nästan ut som att han släpper den faktiskt. Batan står och letar efter lyckan i alla fall. Ja, nummer 9 Batan, nummer 10 Bakircioglu. Och Häcken kommer inte få någon chans att komma i kapp i den här matchen i och med detta. Hammarby kommer att vinna. Frågan är om det blir 2 eller 3-0. Som sagt, Kennedy Bakircioglu. Ska det bli en sista attacken då för ett tröstmål då för Häcken? Martin Eriksson. Efter 5 långa år i Superettan är Hammarby tillbaka och här kommer jublet. Det är 2-0 för Hammarby i den allsvenska premiären. Och Kennedy Bakircioglu, vem annars, är med som målskytt. Precis som när Hammarby vann SM-guld 2001. Precis som när de gick tillbaka till Allsvenskan 2014. Och nu när de är i Allsvenskan 2015. Varför vann Hammarby mot Häcken, Jon Persson? Jag tycker definitivt att man ska tacka sin defensiv. Jag tycker man gör en väldigt solid match matchen igenom defensivt. Och sen har man spets i laget. Självklart så hus man in lite grann extra av straffen man får. Och därmed kan spela sin match när man tar ledningen där. Men jag tycker att man sätter över en match. 90 minuter, ett solitt försvarsspel som man sen kan bygga sina offensiva attacker på, så att jag är lite småimponerad av Hammarby faktiskt. Ja, det får man säga, medan Häcken inte alls fick till det i den här matchen där man alltså på slutet tog in Gunnar Heidar Thorvaldsson som inte kunde vara med ifrån start på grund av de skadebekymmer han har haft på sistone. Vi stänger kommentatorspositionen för nu. Vi har väl intervjuer på gång någonstans tror jag, möjligen från studion. Visst är det så, strax Jens och Hasse. Först Peter Gerhardsson som är med oss. Peter, Häckens tränare, alltså, vad säger du om den här 90-minuters föreställningen i premiären? Ja, vi fick inte till det riktigt idag. Jag tycker vi har en alldeles för dålig inledning av matchen. I den vevan där, även om vi böljar lite i början, men 1-0-målet där sätter lite och det är en premiär och bortaplan och så. Det handlar om kanske ibland så enkla saker som att få första målet. Sen har vi en bra period i första halvlek i kvart 20. Och det öppnar upp naturligtvis för omställningar. 2-0 där, så är det en tung resa här i andra halvlek. Där vi inte är tillräckligt spetsiga tycker jag. Och de får matcher dit de vill när det gäller omställningsspel. Och där är de giftiga och vassa. Så att, vi får bara titta på oss själva vad vi kan göra bättre till torsdag mot Djurgården. Det är det andra. Peter, när du säger att ni inte riktigt fick till det inledningen, vad är det du tänker på då? Nej, men om man är... Vi har väldigt, i alla fall en känsla av att vi har ganska mycket boll på mitten och fram till runt omkring via straffområdet. Sen är passningar därför oprecisa. Vårt djupledsspel i första är alldeles otydlig. Jag tror det första som är bakom deras backlinje är någonstans 37-38 minuter. Och då synkar det inte riktigt i löp och pass. Det var någonting vi verkligen hade tryckt på innan, att få Hammarby lite längre avstånd mellan lagdelar och få det här djupspelet på Dardan. Men vi lyckades inte riktigt få till det och på så sätt kanske kunna skapa lite vassare lägen än vad vi gjorde under de här 90 minuterna. Bra Peter, tack så mycket så länge. Tack. Peter Gerhardsson, Häcken-tränaren. Och så byter vi skrud i intervjuform. Jonas, varsågod, nu är det en Hammarby-röst. Och då i form av Måns Söderqvist, framröstad till matchens lirare både här på arenan och utav Forza Fotboll. Och målskytt, det är vår, då gör du alltid mål. Jag hör inte vad du säger. Alltså, det är vår, då gör du mål. Ja, det var så förra året i alla fall. Så, nej, det känns skönt att börja säsongen så här, absolut. Vad säger du om matchen som helhet? Jag tycker att första halvlek så dominerar vi faktiskt. Jag tycker att vi har en riktigt bra första halvlek. Sen faller vi ner lite i andra halvlek, så det blir lite passivt. Men vi lyckas hålla ut och hålla nollan, det är otroligt skönt. Allt det här tjatet Nanne har haft med maxlöpningar, var det bara du som tog det på allvar? Det var ju bara du som fick kramp? Nej, det var många som slet som djur idag. Alltså, vi jobbar så jäkla hårt för varandra och det är så jäkla härligt att vara ett sånt lag som verkligen brinner och vill vinna till varje pris. Och det är jätteskönt. Det är inte så många som vet hur det är att göra mål inför 30 000 åskådare. Kan du beskriva det? Nej, det var en otroligt skön känsla såklart. Jag har haft lite sådär i Svenska Cupen, så det var skönt att den satt nu. Nöjd med yrkesvalet? Ja, absolut. Det känns jättebra. Grattis. Tack.
Så sa han, ja, Måns Söderqvist till Jonas Dahlqvist. Och ni hör kulissen här. Det är fortfarande en hel del påskaftonsfirare kvar. Över 30 000 avskådare alltså i den allsvenska premiären. Kort om matchen, Hasse. En livlig, sevärd första halvlek. Sen blev det en lugn afton de sista 45 för Hammarby. Framförallt beroende på en väldigt, väldigt solid, stark defensiv. Och ett Häcken som, precis Peter säger, de avgörande passningarna, kombinationsspelet, alldeles för oprecisa för att kunna hota Hammarby. Rättvis seger. Det är inte ofta som Häcken nollas. Så ett väldigt bra försvarsspel i andra halvlek, framförallt från Hammarby sida. Fotbollsgodis lovar de här herrarna bjuda på när de ska dessutom tala om varför det gick som det gjorde. När vi kommer tillbaka så fortsätter vi också ladda inför den allsvenska premiären i Kalmar. Det är ju triobröderna Elm som har hemmamatch mot Helsingborg med Henrik Larsson som ny chefstränare. Matchstart där är 16.00. På söndag, ja. Det är ju på påskdagen det. Vi börjar 2:30 imorgon. IFK Göteborg, Åtvidaberg och Djurgården Elfsborg står på programmet då. Och utav guldkandidater är det väl framförallt Elfsborg och IFK Göteborg då som nämns där. Även om säkert både Åtvidaberg och Djurgården vill överraska då. Då är det matchen på Tele2 Arena igen och det räknas med runt 22-23 000 åskådare, något under, eller Hammarby som alltså fick över 30 000 i sin allsvenska fotbollspremiär och säkert startar biljettförsäljningen nästa sväng nu också. De har ju ett utsålt evenemang här mot Djurgården den 13 april också. Vad sa ni om reflektion på det Peter Gerhardsson sa om vad Häcken kom någonstans i den här matchen? Jag tror det är det handlar om. Jag menar, vi är ju vana att se ett bättre passningsskickligt precis Häcken än vad vi fick göra idag. Jag tycker man tar de svåra värderingarna, felvärderingarna, spelar på så små marginaler i passningsspelet, ett uppspel, man flickar på en touch utan att veta man är felvänd, man har ingen adress i passningsspelet, liksom för svåra beslut eller dåliga beslut och värderingar i passningsspelet. Jag tycker de är, Häcken brukar vara väldigt duktig att ta sig lagdel för lagdel fram när de spelar sitt anfallsspel, vilket brukar innebära att först spelar man bort motståndarnas forwardslinje. Och då gör man oftast med hjälp av den centrala mittfältaren Aboubakari. Aboubakari stod inte och styrde och ställde i den här matchen som man brukar göra. För om han kan göra det, då kan han i nästa skede vara den som sticker in bollarna till Simon Gustafsson, Makondele och kompani. Och då kommer vi nästan in på Hammarbys försvarsspel. Och det vet jag att ni vill prata mer om. Men först tittar vi på hur det gick till de två Hammarby-målen. Och straffsituationen då när Emil Wahlström stoppade Linus Hallenius på det sättet. Straff i första halvlek. Ja, jag tycker ju att det är ett dåligt försvarsspel från Wahlström i eget straffområde. Det är det han använder armen. Han ligger för tätt på Hallenius. Måste ta ut avståndet och kanske vara klar på att jag kan inte bryta först. Jag får göra en moment nummer två. Sen är det en stensäker straff från Kennedy. Ja, vad skönt Kennedy Bjarkis gjorde och sa det. Vad ska man vara nervös för? Det är bara att njuta av det vad Måns Söderqvist säger. Det är bara att njuta av det där också. Han fick Söder explodera han också. Vackert värde. Vi tittar på Hammarbys försvarsspel, vill ni prata om det? Ja, men vi kan väl göra det, för det handlade väldigt mycket om att vara försvarsfokuserad i andra halvlek för Hammarbys del. Och det gör man väldigt bra, framförallt med sin backlinje, framförallt med sina två centrala mittfältare, Sheriffen och ihop med Johan Persson, med Emil, eller Erik Israelsson. Väldigt väl samlade. Och man kollar här liksom på kort och liten yta, otroligt väl samlade. Här får man lite gärna hjälp från Häcken som inte använder den plats som Hammarby erbjuder. När Häcken är centrala, då kommer Hammarby vara centrala. Ja, men se då till att använda de här fria ytorna på kanterna. Men gång på gång så valde Häcken att gå centralt, försöka ta sig igenom. Och så sedan när man inte lyckas med det så är man lite dåligt balanserad. Vilket innebär att när Hammarby vinner bollen, whips, så har man egentligen en 2-mot-2 situation när spelet vänder. Så jag tycker Häcken blev lite för centrala i sina attacker. Och, ja, framförallt att ytterbackarna också inte tar högre utgångspositioner för Ölund och Sota. För jag menar, normalt när man har så mycket folk centralt, du spelar in första bollen centralt i plan, Hammarby går ihop, så börjar nästa boll vara utbrett.
så att du får Hammarby åka lite i sidled. Utan man blir kvar, mycket beroende på att ytterbackarna hade för låga utgångspositioner när man väl gick till anfall. Jag hade velat se att egentligen Gerhardsson testa, för Frölund inte den starkaste sidan är offensiven. Sota lite grann samma. Och egentligen se andra spelare, släpp ut Nasir och Mohammed på ena kanten och använd kantspelet, hota mer från kanten, för då kommer det i nästa läge öppnas möjligheter att sticka in bollar som Häcken egentligen. I underläge 0-2 så skulle man kunna välja det och låta mittbackarna spela 2-2 Wahlström och Simon Sandberg mot Besara och Kalenius. Och då kan du ju gambla egentligen och spela en Mohammed som ytterback, så då får du en som åker kortlinje i kortlinje. Nu är den där Bayern var namn, fotboll i vårt spel. Det är Chelsea's lock. Södra adressen. Ja, eller hur? Ja, det stämmer. The color is blue, eller vad? Blue is the color. Just the color. Jag trodde inte vi fick säga det när du var i Manchester City, men du får bjuda på det. Nahir Besara. Jag har aldrig sett han så här bra. Både offensivt, defensivt. Hans pressspel med Hallenius där man plockar bort Wahlström Sandberg. Jag var helt imponerad. Och även på det viset där han linkar upp med Hallenius liksom och ger support hela tiden i anfallsspelet. Precisionen i de avgörande passningarna. Hans position också när Hammarby väljer att gå på kontringar. Så tycker han var otroligt precis här. Han spelar på ett tillslag och här pratar vi om att hålla upp ett högt tempo i passningsspelet. På nytt hittar en central position, väljer Hallenius, samarbetet Hallenius. Besara och även Måns Söderqvist var det som jag offensivt fäste mig mest med. Försvarsspelet. Dessutom, Och det är inte bara att han hamnade högt upp i offensiven. Han jobbar ju hem som en femte mittfältare. Gör en fantastiskt bra insats. Jag tror inte han var så synlig. Jag undrar många som har tänkt på vilket jobb han gjorde idag. Jag tycker Hammarby överlåter ju ganska mycket till fyra spelare att spela anfallsspel. Det är yttermittfältarna Kennedy, Söderqvist och så sedan så forward får man räkna idag då. Besara och Linus Hallenius som kombinerar ihop otroligt bra. Det här kommer att bli jobbigt för många lag att hålla reda på dem. Någon mening, hade vi underskattat Hammarby? Hade vi, eller vänt på det, hade vi räknat med det här? Vi fick se då. Alltså jag är inte helt överraskad då att det är oväntat. Det är hemmapremiär, liksom det är alltså 30 000 på läktaren, det är nykomling och vi vet nykomlingar på ren ambition och så vidare kan ställa till det för det. Sen tror jag generellt över hela säsongen på Tele2 så kommer Hammarby ge många eller alla lag problem, det är jag övertygad om. Man kan ju tänka sig med den snabba fotboll, för det tycker jag verkligen de spelar en snabb fotboll, en omställningsfotboll väldigt mycket när vi pratar om att de mest anfaller med fyra spelare. Hur kommer den att funka mot lag som backar hem och gör det trångt för dem? Och själva ser till att få kontra på Hammarby. Där kan man ju säga att Häcken kommer hit för att vinna 3 poäng. Det gör de. Och då får man en matchbild som böljar så här. Som egentligen tycker jag i första halvlek passar Hammarby bättre. För Häcken vill vara mer, vad ska vi kalla det? Metodiska i sitt passningsspel. Medan Hammarby vill att det ska bölja fram och tillbaka. Så jag tror det kommer att se väldigt olika ut beroende på hur lagen ställer upp. Det kommer nog att dröja en bit in i säsongen tror jag, än att jag skulle våga tro att topplag, om vi kallar Malmö, Göteborg, AIK, Elfsborg kommer till Tele2 och väljer att nej, nu ska Hammarby få smaka på egen medicin. Nu är det vi som droppar hem och inte bjuder på deras kontringsfotboll. Jag tror att de flesta topplagen som kommer hit mot en nykomling, nej, det är vi som ska styra och dominera spelet. Det var ju någon mening kontrollerat av Hammarby framförallt i den andra halvleken när de spelade hem segern och här är han som tänker för Hammarbys räkning. Nanne Bergstrand då, du pratar om antar jag Lasse, och vi börjar väl med att gratulera till 3 poäng. Jag tackar för det. Varför vann ni matchen tycker du? Jag tror det är första halvleken, alltså vi skapade mest målchanser i den perioden. Jag tror vi hade 5 bra lägen och vi sätter 2 av dem. Och det gör att vi kan kontrollera matchen på ett väldigt bra sätt tycker jag andra halvlek. Vi hade en period efter 1-0-målet där vi föll tillbaka ganska långt och då fick Simon för mycket ytor. Det är lite konstigt att man får mer ytor när man backar. Så det var jätteviktigt för oss att kunna hålla uppe vår press lite högre upp i andra halvlek så inte han skulle kunna dominera och sticka in sina bollar. Du har pratat mycket om tempo och maxlöpningar. Fick du se det? Ja, i de första 30 minuterna tycker jag det är den farten och då kommer ju en hel del. Nu vinner vi inte bollen på återövning, det blir ju en del djupare bollvinster från våra balansspelare. Därifrån går vi ungefär som på Måns mål.
Och då har vi hög hastighet och det andra målet är ju ett klassmål måste jag säga i avslutet också. Vad ger den här segern dig för kvitto? Ja, att vi är på rätt väg givetvis och att det vi jobbat på är rätt. Sen får vi se när vi kommer på gräs om vi får justera vår fotboll lite grann. Men det där är ju det roliga i fotbollen att tränaren kan syssla med lite olika saker också. Och du som får jobba med att hålla ner förväntningarna hela tiden, vad tror du får göra nu då? Ja, det är mitt största jobb just nu så är det och långsiktighet. Grattis ändå. Ja, tack. Det är bra, det var allt här nerifrån. Vi gratulerar som sagt Hammarby till de här 3 poängen, han är nöjd. Tack så mycket Jonas Dahlqvist. Utan tvekan en mycket nöjd Nanne Bergstrand. Han hade lite svårt att hålla leendet borta va? Ja, men jag tycker det är intressant att han lyfter de här första 30 minuterna. För det tror jag egentligen är de 30 minuter som han gillar allra bäst och där de ser som allra finast ut också. Ja, det är ju så. Det är premiär, det finns en hög anspänning och så vidare. Han har väl uttalat sig, det kan vara himmel eller helvete efter 4 omgångar med tanke på det programmet man har. Nu får man den här starten. Och jag tycker också under andra halvlek mot normalt ett starkt Häcken så är man solida, täta, kan nästan spela på resultatet även om det är svårt, men man släpper inte till någonting. Vad vore en påskafton utan lite godis? Påskgodis är gott och Måns Söderqvist stod nog för det godaste av de här. Alltså den här yttersidan, den är en Hammarby-premiär värdigt. Det kräver kvalitet, tillslag, det kräver teknik och göra det där i steget och hitta det bort i hörnet på det där vackra sättet. Det här är en riktig påskkaramell. Alltså göra det också, så att säga, curlaren en utsida runt en täckande försvarare gör ju att Abrahamsson är chanslös i mål också. Att ta avslutet just i det ögonblicket. Snyggt var det. Vi betecknar det som godis. Nu är det ju så här, allsvenskan är någonting som vi har en särskild relation till. Vi har sett fram emot den länge. Och i någon mening har vi ju alltid en egen historia att bygga kring allsvenskan. Därför vill vi uppmärksamma den i våra program på det här viset. Vår härliga, älskade allsvenskan. Och vi tänkte, ni ser alla de här ämnena som står där. Ni gör rad efter rad. Och ni var med i hockeysändningarna, känner ni igen konceptet. Och vi tänkte vi skulle uppmärksamma någonting särskilt. Och idag prata om vad annars än premiärskytten såklart. Och vi ska strax komma till historiken på den här punkten av premiärskytten också. Men det är viktigt. Klockslag för premiärskytten, alltså årets första målskytt ska man alltid ha. Det är en klockan, eller hur? Och därför var det 12.00 som gäller för premiärmålet. Och i någon mening, vi är imponerade av det han sa vid intervjumikrofon till Jonas i paus, nämligen att varför var nervös, men ändå premiärstraff på hemmaplan i 12:e minuten. Vad säger ni om Kennedys mål? Ja, men det lät ju bra så här. Jag menar ändå att kunna intala sig lite själv vad det gäller just det här lugnet och varför ska jag vara nervös? Han har ju en bra ryggsäck också, han har varit med några år. Han sumpar ju en, han missar en straffspark mot Jönköping Södra här hemma när han var tvungen att vinna för att gå upp. Ja, men jag tycker han sätter spot on det handlar om. Men det är så lätt att säga och det är så svårt att leva efter det. Nämligen, varför ska jag vara nervös? Här handlar det om att njuta av situationen. Men har du ett par sådana här spelare som har den tryggheten i sig så sprider det sig direkt till övriga också. Och det lugnet tycker jag Hammarby hade från start idag mer eller mindre. Och det är imponerande. Där har Nanne och ledningen gjort ett väldigt gott jobb och spelarna gemensamt för att vara så väl förberedda. Hammarby Häcken. Här är varsin premiärmålskytt för dessa båda när vi tittar i historien också. Titta här. Och först är det alltså Kim Källström för Häcken mot IFK Göteborg. Det var bara 15 år sedan. Du, jag tror det dessutom är jättetidigt alltså att det är mer eller mindre i första matchminuten något i den stilen. Till och med det. Och vad hämtar vi från Hammarby då? Lyssna här. Och då kommer Emil Johansson och fyller på. Ja, det Emil skjuter! Ja, det är vackert. Det kommer en repris på det här tror jag. Som är precis rakt bakifrån. Ja, men här har vi den. Ja, men den är ju så underbar. Det är lite Johan Larsson-känsla från i fjol. Va? Visst är det det. Dessutom på Borås Arena. Han blev proffs mer eller mindre på det där målet, Emil. Ja. Det kan räcka ibland. Men betydelsen av, nu pratar vi om premiärskytten, men betydelsen av en premiärseger. Jo, ja, den är viktig. Men jag tror i och för sig att tränare nu för tiden också inte bygger upp för mycket det här. Men vi måste få en bra start. Bra start är superviktigt. Vinna de här inledningen. För det kan nog skapa lite förlorare de första två. Liksom, ja, vad händer sen då? Men självklart innerst inne så är det här en fantastisk start för en nykomling att få de här 3 poängen.
Jag tror väldigt mycket. Svenska cupen-upplägget som har blivit en succé får man väl mer eller mindre kalla det, gör att när lagen kommer in i den här säsongen, de allra flesta som har spelat med i cupen i varje fall, kommer redan rätt så matchvana. Det kommer som en tävlingsrytm helt enkelt. Redan i det hela. Men det är ju nu som poängen börjar delas ut. Så det är klart som tusan att 3 poäng i ryggsäcken här för Hammarby blir ju jättebra. Här är hela premiäromgången då som den ser ut. Hammarby har alltså besegrat BK Häck med 2-0. Snabbaste målet hittills efter 12 minuter prick av Kennedy Bakircioglu. Kalmar FF Helsingborg startade nu klockan 16 och det har börjat gått 12 minuter av första halvlek där då. Och i sånt fall är den första målet i serien inte att hämta där imorgon. 2 matcher med start klockan 3, vår huvudmatch som vi kallar det för det. I fotbollssöndag är Blåvitt mot Åtvidaberg och huvudmatchen på kvällen sen är Djurgården i Elfsborg. På måndag är det varsin match. Vi tänkte imorgon flytta in och vara inomhus i studion. Är det okej för er? Ingen större fel med det alltså. Nej, understället gjorde ju sin nytta idag. Det är rutinerat av dig att plocka med dig. Vi har någonting att visa från Kalmar med meddelaste mig nu. Titta här. Ja, jag tänkte att det är ett mål. Men det är 42-årige Daniel Andersson som får stå i mål för Helsingborg i den här matchen. Var en sån sak. Tänk att ha en sån i sin stab som är beredd att hoppa in alltid. Ja, Per Hansson har i varje fall bröt lillfingret. Det är väl inte riktigt återställd. Och inte heller den andra keepen som de köpte in. Så blir det inte bättre än att gamle Daniel Andersson Nej. Som nu med en målvaktstränare. Har ni tippat träna sig själv och ställa Precis. Sig själv? Har ni tippat Bakircioglu på 12 minuter så har det passerat nu, så att det är fortfarande det som är det snabbaste. Vad kommer nu? Gör detta. Imorgon är det SM semifinal på TV4 mellan Skellefteå och Linköping. Linköping vann ju hemma. Förlorade i skotten med en hejdlös massa, men vann matchen med ett målsmarginal 3-2. Och imorgon är det Skellefteå som har en förnyad möjlighet att spela till SM final, leder serien med 3-1 i matcher. Jag kan berätta parallellt att det är från Växjö, men också pågår ju nu på TV4. Växjö Frölunda står 1-0 till Växjö efter första perioden. Jeff Tambellini gjorde målet och det är Växjö som har 2-1 i den matchserien. Vad har vi kvar nu då? Vi har kvar att flytta in och ta en kopp kaffe. Jag vet Jens, du dricker hellre te, men är det kaffe det enda varma som finns så tar vi det. Tack för att ni var med oss. Det är 30 240 personer på Tele2 Arena såg Hammarby besegra BK Häcken med 2-0. Det bästa av allt är att vi har 7 matcher kvar i den första omgången och sen 29 omgångar till. Hej då! Kroppen, han kommer runt där Alenius också, kommer han till avslut. Ja, det är straff. Hammarby är tillbaka. Han får vänta in Måns Söderqvist bland andra. Här kommer Söderqvist med Alenius i mitten. Måns Söderqvist då med den här möjligheten och där sitter 2-0. Och det är Måns Söderqvist, nyförvärven från Kalmar, som gör mål i den allsvenska comebacken för Hammarby. Efter 5 långa år i Superettan är Hammarby tillbaka och här kommer jublet. Det är 2-0 för Hammarby i den allsvenska premiären.